Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. EA Sports, FC 24. Och varmt välkomna till fotbollsmorgon lördag. Det är ju ingen klubblagsfotboll som spelas i helgen, så att då blir det lite mer landslagsfokus här i studion. Och därför så har vi med oss en landslagslegendar i studion. Vi har alltså med oss mannen som är ensam om att ha fört Sverige till 5 raka mästerskap. Mannen som 2016 hade kunnat vinna presidentvalet på Island om han hade ställt upp. Och mannen som 2018 gav Norge sitt bästa år på herrsidan sedan 1929, baserat på vinstprocent. Allt det här. Saxat från Wikipedia. Välkommen hit, Lasse Lagerbäck. Tusen tack. Det var nästan för mycket, tycker jag. Men det var ju vänliga ord. Ja. Hur känns det för er två att sitta bredvid Lasse? Ja, men det är väl första gången man är lite nervös. Det är mäktigt. Det är jättekul. Ja. Alltså, du har ju faktiskt gjort det förut. Ja, nej, det var exakt. Jag är ju van. Exakt. Ring i puls här inte. Nej, men det är klart, jag har ju färgat mycket av ens barndom, alla landslagsminnen. Alltså 5 raka mästerskap. Och man är ju uppväxt och så van med att Sverige spelar mästerskap. Det är ju någonsin, det har ju fostrat den i ens kravbild och så här, hur man ser på landslaget. Att när det är världsmästerskap och Europamästerskap, då ska Sverige vara med. Mm. För det är så man har... Det är Lasses fel. Det är Lasses fel. Ja, precis. Att man har så höga krav på landslaget. Sådana fel gör man ju gärna. Ja, precis. Vi ska prata mycket landslag idag, Lasse. Men till att börja med, vad gör du idag utöver att vara expert i sändningen när man ser ut en ibland? Ja, egentligen är det väl det lilla jag gör på Viaplay om du pratar fotboll. Jag gör väl ibland när jag är med på något hörn kring olika fortbildningar och en och annan klubb hör av sig ibland och sådär, men det är inte så mycket längre, så att det är väl bara att inse att man börjar vara over the hill nu. Men det är så mycket man vill kasta sig in i, men vi brukar börja med lite lättsammare intron och prata om lite allt möjligt. Man kan hitta lite klipp från det som har skett under veckan. Och vi tog fram en bild här som inte har med landslaget att göra till att börja med. Där är ett dilemma då, där det är några legendarer som man då ska välja här emellan. Vi har alltså Agüero, Thierry Henry, Didier Drogba och Wayne Rooney. Och då får man starta med 2 av de här. Man måste bänka en av dem och en måste man lämna utanför truppen. Och då var jag väldigt nyfiken. Jag tänkte att vi skulle börja med er. Sen vill jag ju höra vad Lasse tänker. Men jag skulle starta med Rooney och Henry. Sen skulle jag nog bänkat Drogba och så hade jag droppat Agüero. Okej, ja. Sabri? All in their primes pratar vi. Ja, men här är de så bra de bara kan bli. Det här är jättesvårt. Man tänker lite vad de är för spelare. Drogba är ju riktigt bra innanför boxen. Mm. Då vill jag tänka om jag har yttra som slår mycket inlägg här. Men, jag hade nog startat med Agüero Henry. Det finns något extra där, tycker jag. Jag tänker, när ni känner att det är liksom svårt att bara placera dem ut så här i teorin, då tänker jag att vara tränare, apropå frågan som Janne fick igår, så här, hur ska man få in Jesper Karlsson i laget? Är det på Emil Forsbergs bekostnad? Mm. Och så här ser man det här, och det är ju svårt även det här. Vad säger Lasse? Nej, men det är ju 4 offensiva spelare. För mig är det ganska lätt utifrån hur jag har upplevt dem som spelare. Och det är Henri är nummer 1 och Drogba är nummer 2 för mig direkt. Va? Och då ligger det lite bakom eftersom du har tagit ut 4, man får kalla dem forwards, även Rooney kunde spela lite mer tillbakadragen. Att det 2 forwardsparet skulle lukta guld, tycker jag. Och vem bänkar du då av Rooney och Agüero? Ja, då kör jag nog Agüero. Den bänkar jag nog, för Rooney är lite mer användbar på om man skulle ha honom på bänken. Okej. Okay. Ja, men alltså, så att Agüero är redo för inhopp och Rooney? Nej, tvärtom. Agüero tar jag bort. Jaha, då fattar jag. Ja, okej. Okay. Ja. Sorry om jag uttrycker mig oklart. Nej, det var jag som inte förstod. Va? Men då är jag med. Ja, okej, okay. Agüero utanför truppen. Det är lite spridda skurar här ändå. Men vad är det med Drogba som du gillar så mycket?
Nej, men jag, om du också ser det, jag tänker ofta så, va? Att jag tycker liksom parvis spelare, du kan ta en ytterback och en yttermittfältare, men det är ju två spelare som skulle komplettera varann som två offensiva spelare i ett lag. Henri alltså var ju underbar under Arsenals storhetstid, va? Det var ju han och Fredrik som, de såg jag ju mycket och var jag hälsade på i Arsenal, va? Djupledsspelare, så hade du en kanske, tycker jag, en underskattad spelare i Bergkamp då, som hade en fantastisk spelförståelse och var med i speluppbyggnad. Va? Men de två skulle komplettera varandra bra. Drogba var ju framförallt stor och stark, men det var ju en bra fotbollsspelare och som du sa, en boxspelare. Va? Henri var ju väldigt snabb och rörlig och en bra djupledsspelare, så att det hade varit underbart på. Jag byter, jag håller med. Så blir det så mycket vara med den mest konfliktsökande här i studion, men när Lasse är på plats, då är det bara att rätta sig. Nej, det, i det lät bra det där. Jag gillar ändå Drogba. Ja. Nej, det är svåra val, vad skulle du säga? Rooney har, vilka har du stött på här på plan? Rooney vill VM 06 där. Ja, Rooney har stött på. Drogba spelade vi en träningslandskamp med Sverige en gång i Frankrike av alla orter, långt tillbaka. Aguero har jag nog inte mött, tror jag. Henri i Frankrike. När la han av? Det kan vara, han har ju sin, det är väl VM 10 där som är hans sista. Ja, han tar den med handen där. Det var väl playoff. Jo, men du, vi mötte faktiskt Frankrike i en träningsmatch i Paris. Så måste han ju ha varit med. Mm. Det är alltså minnet, vet du. Men träningsmatcher kommer jag inte ihåg så mycket av. Alltså Backe hade honom väl i New York där mellan 2010 och 2014. Ja, Backe snackar ju mycket om hans fotbollsintelligens. Men Rooney lyckades ni isolera, minns mig. Det var ju VM-krönika 2006, blev Rooney utbytt och kasta skon. Ja, kommer inte ihåg. Han blev utbytt när vi mötte dem i Island också. Okej. Ja, just det. Ja, ja. Såklart. Isolerat Rooney flera gånger. Då förstår jag att han inte är med i starten. Not good enough. Ja, precis. Nej, han var en bra spelare. Mm. Men du, Lasse, av allt som du upplevt i din karriär som fotbollstränare, vilket minne, vad håller du högst? Väldigt svårt att ranka, så om du vill jag ska plocka ut någonting. Om du tar en total upplevelse, hur fascinerande och mycket tur jag haft. Så Islandsresan var ju någonting speciellt med ett så litet land. Och om du tar hela liksom paketet, inte bara det själva fotbollsmässiga, men att liksom få det gänget då, först och kvalificera oss till playoff till VM och sedan kvalificera oss till EM. Plus Englandsmatchen, för det var ju så extremt stort. Engelsk fotboll är om möjligt ännu större på Island än vad den är här. Okay. Så hela den upplevelsen var ju helt otrolig. Så att, men jag har haft många upplevelser. Första matchen, Tom och jag fick tävlingsmatchen mot England på Råsunda. Det hade ju varit väldigt mycket kritik på att vi fick jobbet. Och det var ju många som tyckte att det var två lallare som kom där. Och vi hade ju gjort... Vi gjorde ju inga mål på de första, vi fick ju fyra första träningsmatcherna. Hade vi inte gjort mål, vi spelade med näst sista träningsmatchen var det. 0-0 mot Frankrike på Råsunda. Sen vann vi några sådana här friendlies som VM-lag skulle åka och spela 98. Vi slog Danmark och jag tror vi spelade oavgjort mot Italien. Men det var ju ett jävla liv där på våra prestationer då. Och så gör Schürrer 1-0 efter 2-3 minuter på Råsunda och så vinner vi med 2-1. Den upplevelsen på ett fullsatt Råsunda då, den situationen vi var i och vinna var ju någonting alldeles extra. Ja, det kan jag verkligen förstå. Det minns jag inte, men jag tänkte på... Det finns många, jag kan fortsätta om det. Nej, det får du gärna göra. Det finns en till som också är fantastisk och det var Turkiet borta när vi vände 0-1 till 2-1. Och med två matcher kvar är vi kvalificerade till första VM vi var med och kvala till. Så det var också stort. Ja. Nej, jag skrev ner det bara liksom Islandsresan och det är väl, det har pratats mycket om den, men just det faktum att landet aldrig hade deltagit i ett mästerskap någonsin tidigare. Ni slår Holland hemma och borta i kvalet. Bara det att Island lyckas göra det, bara där känns det som att så här, då har du säkrat din status på Island för evigt. Ni tar er till EM, ni kryssar mot Portugal och Ungern, slår Österrike, tar er bara vidare från gruppen. Det är också så här, det finns inte, slår England i nästa match. Och sen så blir det uttåg mot Frankrike. Då. Jag läste någonstans att 3/4 av hela landet i Island följde hela mästerskapet. Att det var galet. Ja, de påstod att 95% såg den matchen mot England. Okay. Ja, de det var bara de som var tvingade att jobba av säkerhetsskäl som jobbade då.
Hur stor är uppståndelsen om du besöker Reykjavik? Det som är bra med Island är att de är väldigt laid back, vet du, så att man blir ju igenkänd och folk kommer fram en del och morsar och sånt där eller så där. Men det är mycket större stjärnor än jag, vet du. De när jag var där det spelades ju in en hel del Hollywoodfilmer på Island tack vare den natur de har. Och det visade sig sen att många av filmskådespelarna då åkte tillbaka, alltså som privatpersoner, för att där kunde de röra sig helt fritt utan säkerheten och sånt där. Men uttaget, de på det sättet, de är otroligt laid back. Alltså, det börjar säkert förändras, och det säger de ju nu. Jag har ju varit tillbaka flera gånger, men när jag var där liksom president och ministrar, va, så reste själva och utan säkerhet. Okay. Och du kunde åka ända fram till presidentens dörr, va, i presidenthuset och knacka på. Nu har de visat en bom, har de sagt där för. Okay. Så att de är otroligt laid back. Alltså. Ja. Bara lite positiv igenkänning och morsar och säger att nu får du komma tillbaka när de har förlorat någon match. Men man minns ju det här Islands resan 2016 så här, som svensk. Alltså, jag kanske bara pratar för mig själv, men det öppnade ju verkligen ögonen för Island när de slog liksom England. Där satt vid, man kände ju som svensk att det var vi som vann på något sätt. Och man stod och körde, du vet, den här i skolan och liksom så här. Jag vet inte, och det är ju tack vare att förmodligen att du var där. Hade det varit en annan tränare eller coach, kanske man hade känt annorlunda, men alltså, säger inte ni samma, att man verkligen kände? Ja, det var verkligen så. Jag jobbade på en liksom kiosk på Gotland vid Tofta strand, där liksom vid after beachen så stod hela alla bara så här ja, på kameran. Var liksom på. De blev så jävla skärmade. Men det var så häftigt. Och att de ju slog liksom England, det har alltid varit något så här antagonister till oss svenskar. Ja. Liksom. Så det var ju fint. Men Lasse, vi ska ju prata mycket om landslaget idag och kanske också, eller en hel del också om framtiden, inte bara det som har skett tidigare. Men innan vi gör det så vill jag själv bara prata lite om din sista tid i landslaget. För då var det ju VM-kval till VM 2010. Jag mötte Danmark där 2009. Och den matchen upplevde jag lite, så här, lite bortglömd hur den gick till. För Danmark vinner ju den matchen. Men jag och Kalle tog ändå fram två situationer. Dels så är det ju den här, Sebastian Larsson gör ju mål när Zlatan, här spelar han in den till Sebastian Larsson som nickar in den. Och det blir bortdömt för att bollen är över linjen. Vilket man ser inte jättetydligt, men på alla vinklar som finns tillgängliga så upplever jag att den där bollen är inte ute. Och sen finns det några situationer när Henrik Larsson gör mål och det är väldigt pixligt här. Men Zlatan har bollen här, klackar den till Henke som står bakom en dansk back här och blir bortdömt för offside. Och den här är kanske offside, det är svårt att säga, men den förra tycker jag ändå känns lite så här. Vad känner du när jag berättar det här? Ja, den där har jag nog förträngt med offside, men däremot den där som vi gjorde ju som du har gjort, alltså vi kollar ju sen efteråt, nu hjälper ju inte det. Jag har alltid sagt det, vi måste fokusera på sånt som vi kan påverka, men man är ju inte mer en människa. Så att, vad vi kunde hitta också så var den aldrig över linjen. Alltså. Nej. Men din spontana känsla om man frågar så här, om VAR hade funnits, hade det varit till din fördel under liksom din tid eller till din nackdel? Ja, det är en jättebra fråga. Jag kommer inte ihåg så där jättemånga väldigt kontroversiella domslut som har gjort att vi har torskat eller vunnit. Nej. Det är svårt att säga, men VAR är ju, det är lite komplicerat. Jag tycker kanske man kan ha det, men att man ska begränsa lite vad man använder den till. Men det är en annan diskussion. Men just den här matchen så tror jag i alla fall ni hade gynnats av VAR för den här bollen. Du minns också den här situationen, eller hur? Absolut, absolut. Kommer också att det var en liten målvaktstal av Isaksson. Ja, han var ju alltid så stabil i landslaget. Mm. Men den kändes det som att den kunde han ta. Mm. Var det dubbelmöte här? Ja. Vad blev du på Rosunda? 0-1. Det är enda gången jag har hört Mårten Olsson erkänna att de var oerhört mycket sämre och vann med tur. Alltså det här kvalet visar ju liksom fotbollens marginaler. Vi har två, det jag tycker, hyfsat jämna matcher med Portugal. Båda slutar 0-0. Det är en sån här trevlig liten kuriosa att ha på CV. Ronaldo har aldrig gjort mål när jag har varit tränare. Och sen torskar vi där nere med 1-0 i en match som var ganska jämnt, som jag ansåg då. Och sen på Råsunda var vi totalt bättre. Kim Källström bränner en straff dessutom på Råsunda. Och det hade räckt med en poäng till så hade vi kvalificerat oss i det kvalet. Mm. Alltså, det visar hur små marginaler det är.
Ja, mm. Ja verkligen. Nej, den, det är ju, bollen studsar ju upp lite. Alltså, ja, slänger sig här och bredd på att bollen ska komma här. Och sen så går den över honom på något lite märkligt sätt. Ja, det är ju en fin statistik att ha nollat Ronaldo. 09 var han ju, det var ju då han gick till Real Madrid. Så det var ju verkligen, han var ju bra då. Jag var på den matchen, bortamatchen. Porto. Jaha, okej. Jag minns att det var Adam Johansson som brottade ner honom, va? Ja, det kan inte säga. Ja, han spelade nog då. Ja, visst det. Ja. Ja, nej, men det var bara det här. Jag vill att folk ska minnas att du blev rånade på VM 2010. Ja, jag har en sån där kuriosa till, om jag får vara lite kaxig nu. Som också på min CV, som jag dessutom använde inför den här Island-Englands-matchen. Jag tror det var sjunde matchen jag spelade mot England och aldrig förlorat mot England. Mm. Det tycker jag sitter fint som en kuriosa. Ja. Apropå det du sa, som Premier League är så stort, det är därför jag tror också England är så speciellt. Va? Mm. För svenska lag eller för isländska lag och lira både mot landslag och att vi följer klubblag som är mycket och nära. Ja. Mm. Zlatan säger i intervjun här också, precis som du är inne på, att båda matcherna mot Danmark, efter den här matchen, så här, förra matchen var vi mycket bättre men vi lyckas inte vinna. Och återigen så är vi mycket bättre men vi har domaren emot oss den här gången och vi lyckas inte vinna den här gången. That's football. Ja, men precis. Så är det. Vi har också bett dig, Fabbe, att göra en sak. Mm. Jag tänkte vi ska kasta upp här. Det är under dina år som förbundskapten så har du haft många olika spelare att välja mellan. Och då har vi bett Fabbe här då, som är också fotbollstränare, än så länge inte riktigt på samma nivå, att ta ut sin favorit 11 av de spelare du hade att tillgå i landslaget under dina år. Och så får vi se om du håller med om det eller om det är någon spelare som kanske borde petas in här. Det är ju ett sånt svårt uppdrag att göra, men i alla fall försökte jag mitt bästa. Och jag är ju, eftersom att jag är född 95, så är ju kanske de första åren har jag lite räknat bort här. Men du har sett många krönikor, du har ju koll. Helhetsbild och så, apropå minnen och så här, det är svårt att komma ihåg hela matcher och så här. Men jag har gjort mitt bästa. Jag vet inte om jag får upp den här igen. Då har vi Andreas Isaksson i mål, Olof Mellberg och Petter Hansson i mittlåset då. Erik Edman, Micke Nilsson på mittfältet, Chippen, Lindroth, Källström, Ljungberg och så Zlatan och Henke på topp då. Vilka dilemma hade du här? Ja, men såklart Källström och Anders är ju jättesvårt. Såklart. Dilemma, tror jag, Lasse, och där är väl som Djurgårdare så är det hjärtat som vägde över. Mittbackspositionen bredvid Mellberg, jättesvårt. Också. Vilka motbud hade du där då? Ja, men Lucic. Mm. Framförallt Teddy kanske. Ja, och så Jakobsson såklart också. Mm. Och sen är högerytter Niklas Alexandersson. Alexandersson kanske ska in där. Det är svårt. Det är ju såklart det är omöjligt. Mm. Vad tänker du då alltså, när du ser Fabbes? Ja, jag håller med att det är jättesvårt och jag är ju sådär, jag har ju gett tråkigheten ett ansikte. Alltså jag tänker också hela tiden när jag ser en elva. Du har ju först tänkt, tror jag, tänkt individuellt skicklighet. Exakt, nu är det inte mycket. Jag ska tänka balans, bara komplettera bara. Ja. Men alltså, det är många namn här som är, alltså det finns ju så otroligt många. En som du kan väl skylla på din ålder. En som alltså var väldigt tongivande i sin karriär, det var ju Patrik Andersson som innebar. Ja. Och han räknade bara, faktiskt bort. Han var ju bara med fram till VM och då blev han ju tyvärr skadad 2002. Exakt. Jag förstår att han tagit bort honom. Mm. Mjällby spelade ju både mittfältare och inneback och var ju också en fantastiskt bra försvarsspelare. Chippen var ju också en sån här fascinerande spelare för han var ju lite granna one way traffic. Men där var han extremt duktig, va? Och där fick man ju liksom tänka lite då och balansera upp honom. Hur man tog ut laget. Så där fanns det ju andra spelare. Men många av dem här för mig känns ju, jag menar Zlatan och Henke, Ljungberg. Tobias Lindroth tycker jag är ett fantastiskt bra val. För det var ju en sån där spelare som gjorde laget bra. Va? Han var så extremt lagjoll och samtidigt duktig båda vägar. Va? Mm. Edman, underbar människa och spelare också. Där har du ju också möjligheter med Teddy. Men som fotbollsspelare, han hade en vänsterfot så skulle jag nog plocka honom som vänsterback också. Mm. En kollega i er mediebransch numera, Pontus Kåmark, var inte dum heller som vänsterback, va? Men var egentligen kanske bättre som innerback. Jag tycker det är bra. Micke Nilsson, en av de mest funktionella. Han gjorde enkelhetens genial. Va? Det var också fantastiskt. Så att,
Nej, det är ett jättebra lag du har tagit. De där skulle nog gå till slutspel igen. Ja. Jag tycker Willemsson han slog fram. Det var ju som liksom en annan typ av vad vanlig svensk spelare stod fram. Det var, hur kommer det sig? Alltså? Men det var väldigt... Han var något annat. Nej, men du hittar väl en del den typen av spelare. Det var väl kanske Fredrik också. Va? Han var ju också en spelare med individuell skicklighet som bröt mönster så pass på olika sätt. Mm. Men Chippens stora styrka var ju att han var snabb. Han var bra att dribbla. Och han hade en bra passningsteknik. Va? Så att, nästan så han följde ju lite i slutet på min tid för att han liksom nästan överdrev. Liksom. Han skulle dribbla en gång till även om det var jättebra läge. Jag vet vi snackar ibland med som Henke som var väldigt klok. Va, att om man liksom såg nu är Chippen på väg. Det är perfekt läge att ta en löpning. Här måste det komma ett inlägg. För då, alltså, det händer ju inte jämnt men som ett exempel. Ja. Så han ville gärna göra en extra grej hela tiden. Va. Men det var ju en del av hans storhet. Han bröt ju verkligen mönster och var en av de bästa jag har haft i svenska laget. Mm. Igen mot den situationen. Mm. Men Lasse, bredvid Lindroth i den här drömälvan då, vem sätter du där? Kim eller Anders? Ja, det är också en smaksak. De har ju lite olika kvaliteter men samtidigt på mig. Jag tror nästan att jag skulle säga Kim trots allt va, om du ser till hela hans karriär. Och han hade ju en fysik som kanske är den lilla som talar till hans fördel framför Anders. Anders var ju lite snabbare än honom, så det är ett jävla svårt val. Ursäkta svordom. Ja, jag förstår det. Och det är väl någonting som har pratats mycket om, men bara kort så här, hur den diskussionen, framförallt kring VM 2006, det var ju en väldigt stor del av hela mästerskapet upplevde jag. Och även under den tiden längre, liksom, hur upplevde du som förbundskapten att ha de två som hela tiden ställdes mot varandra i... Ja, frånsett den situationen som uppstod då så tyckte inte jag det var jobbigt. Ja, men du hade ju konkurrenssituation ganska tuff på vissa positioner. Så det var ju bara att den blev så medial uppmärksammad. Ja. Och som den liksom sen gjorde var ju Aftonbladet som drog igång en ganska otrevlig kampanj. De tryckte upp knappar och allt möjligt sånt där. Jag gick med i skolan. Du gick med ett skolan. Och så vet du, i samband med efter första matchen då, så hade vi bestämt att vi skulle ha en öppen träning för att vi skulle ställa upp lite för fansen och skulle få se en träning. Och då kom de ju med tröjor där Anders namn var överstruket och Källströms var inskrivet. Och så buade de på träningen så fort. Vi fick ju liksom plocka bort Anders ur träningen. Och sen hamnade ju vi i dilemmat att hantera liksom den mentala situationen som upptog. Flera av spelarna var till tvärtoket. De ville ju att vi skulle bojkotta media och framförallt Aftonbladet. Så då fick du den problematiken. Och det tog ju Anders väldigt hårt. Va? Och rätt eller fel, så det var ju Kim som fick starta sen. För att det här blev ju ett sånt större moment på många sätt och vis. Ja. Och det är en av de liksom beslut jag inte har en aning om vi gjorde rätt eller fel. Om man skulle ha visat Anders mer respekt att han skulle ha fått fortsatt starta nästa match eller inte. Men han blev ju så pass störd av det där och illa berörd. Så vi gjorde det valet. Liksom. Då var det väldigt elitistiskt att om det fanns en millimeter gambling att sätta in Anders då. Och eftersom det var så mycket fans nere och de hade börjat buat eller något sånt där. Va? Så, ja, det var mycket sånt. Så det tog mycket tid och energi i gruppen att just reaktionen från spelargruppen gentemot... Då åkte ju hela media med, inte bara Aftonbladet. Mm. Mm. Och liksom, befolkningen också som var och åker med det där. Liksom. Men jag tänker då... Han gjorde väl, han startade med Trinidad, sen gjorde han inte en minut till under slutspelet. Då hoppade han inte in en match också. Ja, nu är jag osäker. Det kan vara att det inte blev en minut. Men jag tänker, hur gick din diskussion med Anders där? Och var det som gjorde att ni inte startade måndag mot Paraguay i nästkommande match för att drevet var för stort? Andra matchen så var det inte så svårt, för vi satt ju väldigt mycket med honom själv. Va? Och även andra ledare satt med honom. Och sen hade vi ju ett snack då... fortlöpande där och det bestämde vi nog ganska snabbt som jag kommer ihåg att nästa match låter vi Kim starta utifrån hur illa berörd Anders blir och vi är osäkra på skulle vi göra en dålig match, vad blir det för reaktioner då, kommer de att kapa Anders helt? Och det försökte vi förklara för Anders va? Och han tyckte ju att han mådde bra och ville spela som jag kommer ihåg det men så det vill ju alla va? Men så hur mycket han köpte det eller inte och sen rullade det på och gick ganska bra och då
Men, ja, han kanske fann det. Jag måste kolla upp det. Så, jag kommer inte ihåg om han inte ens fick en minut till. Kanske kontrollerar så, men så bänkningen i andra matchen var nästan lite att ta honom i skydd, eller? Ja, ja, kan man säga. Ja, både och. Jag ska inte låta så stor. Nej, men... Men alltså, det var ju dels på ett sätt skydda honom, men det viktigaste var ju att vi var inte säkra på hur det skulle påverka laget. Och om det, om, ja, till exempel, om vi hade då 15-20 000 svenskar där nere, om de skulle börja bua och sånt här, va? Så att det var ju lite sånt vi började fundera kring. Att, ja. Men det var också, indirekt var det ju på att skydda honom. Men vi trodde att det var bäst för laget att göra. Ja, alltså vilken enorm press för Anders Svensson spel. Att man tränar och så står det folk i träningslinjen med ens namn överstruket. Och ingen vill se det i spel. Alltså att gå ut då. Det var helt obegripligt alltså, hur som, Aftonblad kunde göra. Ja, vi som har så här ganska mycket unga tittare som kanske inte knappt var födda här då. Alltså... För de har det blivit lite vardagsmat det här, eftersom sociala medier har blivit en grej liksom att man driver mot spelare där. Utan gör någon dålig match, då tar man upp mobilen och skriver typ Harry Maguire, jättebra exempel. Så det här hände här. Det var egentligen, när man ser tillbaka på det, en jäkligt sjuk grej. Och speciellt för att vara Sverige, att liksom man gick ut och mobbade en spelare på det sättet. Och det är så här... Fan, alltså jag bara känner, när man tänker tillbaks på det, så här, som du, jag gick också med den här grejen till skolan. Det var så sjukt hur påverkad man blir. Nu kan man ju ta ett litet eget beslut när man i telefonen, men alltså, jävligt sjuk grej vem du gick igenom där, och speciellt för Anders då, så här, som ja, men var 11 år, tänkte man ju mer att man var team Källström. Man förstod ju inte mer än så. Ja, men jag menar, elitidrott handlar ju väldigt mycket också om det här att klara all påverkan och tryck utifrån, och som du är inne på. Jag har ju liksom vägrat sociala medier sen det kom. Jag insåg ju det direkt, där ska inte man vara om man är tränare. Men alltså, då fanns ju inte det. Men alltså, den energin som gick åt de där dagarna då efter det där hade hänt, va? Och hur negativt det förstärktes relationen mot media, va? Några menar ju på att jag ställer inte upp. Alltså, vi har ju vissa förpliktelser enligt regelverket att ställa upp. Men det var ju lite granna... Alltså de gjorde det ju bra ändå, spelarna som hanterade så pass bra som de gjorde. Va? Ja, kontrollen verkar inte hitta någonting om att han gjorde några fler minuter. Ja, det är säkert rätt. Du har säkert rätt. Mitt minne är dåligt. Men, och det kan man ju förstå det beslutet i alla fall. Men, mer till landslaget idag då, Lasse. Vi hade en match i torsdags då. Sverige mötte Moldavien, träningsmatch. Det var ingen jättekul historia på Friends. Du var där och såg matchen. Allting runt landslaget just nu, att det har gått så pass dåligt som det har gjort. Det finns ju flera orsaker till det, men om du ska trycka på någon primär orsak som du ser, vad det är som har gjort att Sverige har tappat lite grann på landslagssidan, vad pekar du på då? Ja, man ska ju aldrig skylla ifrån sig, brukar jag säga. Naturligtvis har det varit ett problem med att dels fick de ju kanske en för tuff generationsväxel, inte kvantitativt, men några av de här tycker jag vinnartyperna då, som Seb och Granen och Lustig försvann. Det är ju inte bra. Och sen ersattes, det fanns liksom inte, jag menar, de landslag jag hade, fanns det alltid de här spelarna. När någon blev för gammal eller inte räckte till, då fanns det andra starka ledarprofiler och så här. Sen går det ju inte att komma bort ifrån att det som hände då efter sista slutspelet då, som Janne hade, så gjorde han ju förändringar. Och rätt eller fel, det kan man diskutera. Det handlar om fotbollsfilosofi och sånt där. Men min filosofi som landslagstränare är ju att jag tror att det är väldigt viktigt med kontinuitet. Och inte hålla på, eftersom du har så lite tid, så kan du, om det inte finns väldigt starka skäl. Och Janne tyckte ju han hade det då med den typen av spelare som var bäst. Skulle passa bäst i det här spelsättet. Va? Men det är ingenting som säger bara för att de skulle passa bäst och de spelar så i sitt klubblag att... När man ändrar då, det är ju inte identiskt att den positionen blir likadan i klubblaget som den blir i landslaget. Även om positionen är densamma, om ni förstår vad jag menar. Så att det spelade, tror jag, in också. Va? Men det blev liksom ingen tydlighet i spelidén. Och jag har väl känt lite grann, eftersom jag kanske med rätta är anklagad för att vara väldigt defensiv, så tappar man ju också både lite spelartyper, men också i sitt spelsätt lite grann av balansen mellan def och off i hur laget satt tillsammans. Så
Så att, så menar du att det finns en extern press på att laget ska spela mer offensiv fotboll? Och så? Ja, det är det lite på bekostnad? Som utomstående kändes det ju lite så att nu måste det bli lite, vad nu, jag tycker inte om ordet modern Nej. Fotboll. Och hela debatten var ju liksom, trycket var ju så. Va? Och jag vet, det är tufft att få det där trycket på sig om man sitter ansvarig. Va? Så jag tyckte inte att det blev riktigt bra balanserade lag. Vi kanske hade de individuellt skickligaste spelarna, men det byggdes väldigt mycket då på offensiv kvalitet i mina ögon. Och för att vinna fotbollsmatcher måste du både kunna försvara och anfalla. Mm. Det är väldigt intressant det du tar upp med att en spelare är van att spela en viss formation i klubblaget. Därför borde spelaren kunna hantera det i ett landslag, till exempel 4-3-3. Men idag känns det ju mer som att man pratar om positioner har ändrats till roller mer. Mm. Att, för det spelar ingen roll om du spelar på samma position i klubblaget som det är i landslaget. För du har en annan spelare bredvid dig. Och då är rollfördelningen helt annorlunda. Och sen om du tittar på balansen, jag menar, skulle du till exempel ta Dejan som exempel i Tottenham. Det är ju en annan typ av spelare, både med kvalitet och kanske skicklighetsnivå, som han spelar tillsammans med. Och då blir hans roll annorlunda än vad som kanske behövs då i ett landslag där mittfältet ser annorlunda ut med andra egenskaper än vad han har i Tottenham. Mm. Så, precis, det är en väldigt klok synpunkt du har. Det märks att du tränar. Att bara för att du har samma position behöver du inte betyda samma roll i laget. Va? Nej. Men du var inne på det med generationsväxlingen. Tror du att de här nya spelarna vi har, att det är mer att man fostrar mer individualister än att de har liksom, de saknar de här ledaregenskaperna liksom, att det kan vara mycket så här lite mer jaget före laget och mycket kring det liksom. För att det var ju ändå, alltså när, för mig, även om när du säger Lustig, Granen, Seb, det är fortfarande, de har väldigt mycket kvaliteter som fotbollsspelare, men det första man tänker på är så här, ledare, vinnare. Det är de orden som kommer upp i mitt huvud. Det är ju inte så här, när jag tänker på Forsberg, Isak, Kulusevski, då kommer det upp så här, teknik, speed, individualist, skicklighet. Och det är så här, tror du där det skaver liksom mest? Att det, alltså från ena samlingen till den andra så var det ett helt annat landslag på något sätt, mentalt. Ja, jag tror definitivt du är inne på rätt spår. Jag menar, jag tror man är lite mer individuell idag än vad man tidigare, men det handlar ju både om du går tillbaka till talangutveckling, men det går också tillbaka till vad väljer du för typ av spelare. Det här med det är otroligt viktigt att ha de här informella ledarna ute på plan. Både taktiskt eftersom du har så lite möjlighet att kommunicera under matcherna. Men också det här om vi pratar vinnarattityd, det är ett abstrakt ord. Du kan i det lägga in lite grann också det här med fysik. Jag upplever ju att landslaget har blivit, det finns väldigt mycket bra teknik och passningsspel. Vi saknar lite fysisk styrka och vi saknar de här som gick in liksom och, om du förstår, vann en kamp i kampen och liksom fick med sig spelarna. Det känns som det är lite för snälla spelare på något sätt i jämförelse med under min tid som jag hade i landslaget. Jag menar, då small det. Jag känner ju inte alla personligen på långa vägar i landslaget nu, men det känns som det är lite snällt och sånt där. Jag menar, på träningar under min tid så var det någon som tyckte att någon gjorde någonting dåligt, då kunde de ju liksom smälla på dem bara av det skälet. Men det fanns liksom en, som det känns i alla fall, jag är ute på tunn is nu, men en helt annan kravställning i hur man agerade. Mm. Både tillsammans i umgänget. Det var ju en väldigt dynamik med lite motsättningar under min tid. Nu är alla så nöjda och glada. Om jag tolkar intervjuer med spelare, och några spelare känner jag lite grann. Det känns ju inte som det finns en fnurra på tråden. Och så har det gått skitdåligt i snart 2 säsonger. Det stämmer på något sätt inte för mig. Då är det inte riktigt dynamik i gruppen på något sätt heller. Bara spelarna. Och, sen det här, och det här som du är inne på tror jag också beror just på att i hela talangutvecklingen nu har det ju svängt mot att man prioriterar ju väldigt mycket teknik, passningsspel, bollinnehav. Fotboll är ju så mycket mer. Ja. Du har bollen i 45-60 sekunder i en match, va? Spelet är, det var som Torbjörn Nilsson, det var överraskande. Han var ju U21-kapten, den spelare han var. Han kallar ju fotboll för en löpidrott och det ligger ju mycket i det. Va? Men tror du då att kanske Janne då, som är lite, alltså den, mer av den gamla skolan, tror du att alltså man måste typ kunna anpassa sig efter den här nya talangutvecklingen och hur spelarna är, att man måste typ kanske försöka anpassa sig mer efter dem, eller även om man är liksom så här, jag går på min linje, jag går på min filosofi, för du pratar ju om att man måste liksom vara, man måste gå på sin linje hela vägen och inte förändra sig. Men kanske måste man kanske inte förändra sig lite personlighetsmässigt om man inte har de här ledarna
om man inte har de här som de fysiska spelarna, man måste möta dem på annat sätt än att, alltså så här, få dem att förstå mycket enklare vad man vill åt. För det känns, för mig känns som att det där kanske har krockat, att kanske spelarna inte riktigt tror på Jannes idé. Och är man en individualist, känns som att man kanske är så här, jag är bättre än det här, jag är bättre än honom, jag behöver inte lyssna på honom. Att det är, för mig känns som att det har skärt sig där lite, för att jag tycker att vårt landslag är bra. Mm. Sen är det så här, Janne får ju så otroligt mycket skit, men vi pratar ju aldrig kanske om spelare idag och deras inställning. Nej. Jag tycker någonting jag tycker är den stora skillnaden förut är ju det Lustig och Seb Larsson och Granqvist som hade, de var ju världsmästare på att förstå vart åt en match barkade. Känner de att de är lite under tryck, ja, men då hämtar Lustig den där handduken och blir ett inkast och putsar bollen lite, tar lite extra tid. Man ligger en sekund extra, man är bra på att ta en frispark. Mm. Tittar man nu Österrike-matchen, vi har precis släppt in ett mål. Dejan Kulusevski dribblar in i mitten, tappar bollen. Och jag vet, det är en unik situation. Det kanske är fel att ta ett exempel. Men det blir bakgrundsmål nummer två. Hyfsat representativt är det väl? Ja, men alltså att de var experter på att veta vad matchen är just nu. Mm. Där menar jag, tror du Kulusevski hade gjort så i Spurs? Jag vet. Ja, det är så men svårt. Det skulle jag kunna tänka mig ändå. Alltså, en ligamatch är också så här, det är inte alltid... Landskamper är så extremt få, så varje match är så viktig. Där finns det väl någon... Jag kan säga att lägsta nivån var extremt hög hos de här spelarna. De visste hur man skulle hantera olika typer av matchbilder. Vad säger du, Lasse? Jo, jag tror ni är inne på bra tankar båda två. Får jag bara säga det här med Kulusevski och tappa boll. Det tror jag inte liksom kanske... Ja, det ligger ju i och för sig i hans personlighet att han vill dribbla. Ja. Men det är en sån här intuitiv situation som alltid kan uppstå. Ja, det var ett dåligt exempel. Tappa en boll för att missbedöma någonting. Ja. Skitsamma, det tror jag inte är avgörande. Men jag vill inte liksom värdera Janne, för nu har jag inte varit med innanför kulisserna på det sättet. Men för mig, om jag får liksom vara lite tränartråkig, så liksom när du tar ut ett lag, jag brukar kalla mig realistisk optimist. Och du måste liksom värdesätta, var finns du själv på näringskedjan för att du ska kunna ta poäng mot bra lag eller slå bra lag, och du ska också kunna göra det. Och då måste du liksom värdera de kvaliteter du har. Jag brukar säga att du kan aldrig slå ett bra lag på samma premisser som de är. Och det som hände, tycker jag, med svenska landslaget och de spelartyper de tog ut, det var ju det att vi spelade på samma villkor som bra motståndare gjorde, där de kanske hade högre individuell kvalitet, kanske också var bättre organiserade som lag. Va? Och det är den värderingen du hela tiden måste göra. Vilka spelartyper väljer du för att balansera totalen av ditt lag för att ha bästa möjliga chans att slå ett bra lag? Va? Mm. Och pendeln slog väl över då, precis som du var inne på, att lite mer individualister, det var kanske lite mer väldigt bra spelare. De hade offensiva roller i sina lag. Vi tappar lite de här liksom, som du hade tagit ut här. Men jag tar det Tobbe Linderoth till exempel. Han städar ju liksom defensivt i backlinjen. Totalt spelförståelse. Mm. Inte stor men stentuff. Fysik, kunde springa mycket som helst. Va? Så att, det har ju försvunnit lite spelartyper som jag tror... Och det beror delvis också på hur talangutvecklingen har varit i Sverige. Men det beror också på hur vi har valt spelare som har trappat upp på hierarkin. Mm. Hur ser talangutvecklingen ut då? Är din bild? Ja, nu är jag lite offside, så jag ska vara försiktig. Jag har ju varit borta nästan i 10 år från svensk fotboll. Så jag följer den ju inte innanför kulisserna. Men det jag hör och ser, som inte säkert täcker hela bilden. Men det är ju vad du ser även i allsvenskan. Tekniken och passningsspelet är ju saker, tycker jag, som har utvecklats i svensk fotboll. Det är ju mycket bättre teknik idag än om du går 10-20 år tillbaka. Så att pendeln slog i alla fall fram till, säkert kan jag säga då, 2010-2012, när jag fortfarande följde svensk fotboll lite mer innanför. Jag tror att det jobbas ambitiöst. Ja. Sen ser du så, tränarutbildningen i Sverige har ju blivit mycket, mycket mer teoretisk. Du har fått hjälpmedel med datorprogram, man använder hur mycket sånt som helst. Fotboll lär du ute på plan. Teorin kan vara ett jättebra komplement, men du måste träna. Va? Just. Och det här du var inne på med individualister. Vi har ju alltid varit jättebra på att organisera lag. De allsvenska matcher jag ser idag, så tycker jag inte lagen är lika bra organiserade som de var för 10-20 år sedan. Va? Mm. Men är det mer, det har blivit en trend nu att speluppbyggnad har ju blivit en jättepopulär trend. Att det har blivit liksom...
det kommer en tid där alla ska bli bäst på det. Alla ska göra sin grej. Det här, men nu har De Serbi kommit in och blivit, liksom, han har influerat så många tränare att det där går liksom i cykler. Eller tror du att det är en lång period vi kommer att se att det mest är fokus på det offensiva spelet? Liksom? Jag tycker du börjar se skillnad nu alltså på de här tongivande. Pendeln har ju slagit ända fram till nu i alla fall. Men tittar du till exempel på ett exempel där Pep då, som har varit en som har verkligen varit trendsättare. Mm. Vad gjorde han inför den här säsongen nu? Nu har han inte vunnit Champions League tidigare och sånt där. Han har spelat med falska nior väldigt mycket och sånt. Han har inte haft en forward. Ja, nu köper de Haaland, va? Är det gjort med denna enorma investering? Därför att nu har han insett, ska vi vinna? Det går inte att spela med en falsk nia om man nu får kalla honom så. Jag vet egentligen inte vad det betyder. Men... jo, jag vet vad det betyder. Men inte en forwardstyp alltså. Mm. Och där tror jag han har insett det så smart som han är. Att det håller inte med den spelstilen. Men jag måste ändå ha en riktig forward. En riktig målgörare. Mm. Och det tror jag har ett första steg. Och det kan man se på lite andra lag. Att det kommer ju fram tränare och lag. Och även en del tränare som har varit med länge. Där possession och den uppbyggnaden inte är riktigt lika prioriterad som den har varit. Jag tycker du kan börja se exempel på det. Va? Mm. Tycker du att många tappar... grunder i försvarsspelet när du tittar definitivt, på fotboll? Definitivt. Och vad är det då framförallt du ser då som lag? Nej, det är ju att lagen är sämre organiserade. Ja. Jag menar, innan den här liksom stora striden kom i svensk fotboll, att du gick från markeringsfotboll till zonförsvar, eller idag kallas det ju positionsförsvar, varför man bytte namn fattar jag inte, men det är en annan sak. Nu är det ju ofta lite mix och då får ju spelarna mycket mer beslutsfattande. Och så då gör det ju svårare för dig själv som tränare också om du ska få ett väldigt välorganiserat försvarsspel. Sen kan man ju hitta mix. Så har du intelligenta spelare, skickliga in mot en, då kan du ju släppa organisationen lite grann. Men ska ett svenskt lag, klubblag eller landslag hänga med mot bra motståndare, då måste du hjälpa spelarna så mycket som möjligt. För vi har ju inte lika många individuellt skickliga spelare som andra länder har. Va? Men det är definitivt sämre organisation idag. Nej, det är bra. Jag vet att du vill ju prata mycket taktik och vi ska bara försöka hinna med lite mer också i samtalet innan vi släpper Lasse. Det är mitt fel, det är jag som snackar för mycket. Jag vet också att Fabbe älskar ju att ha en tränare här som man kan utbyta lite snack om försvarsspel och annat. Men jag vill också fråga, eftersom att Janne nu inte kommer vara kvar efter det här kvalet, förutsatt att de inte tar sig till EM då, men det känns ju väldigt osannolikt. Så ska det tillsättas en ny tränare och Reinfeldt, han är ny i rollen som ordförande. Vi har Andrea Möllerberg som är ny i rollen som generalsekreterare. Och sen så har vi Jens T. Andersson då, som kommer lämna sin roll som landslagschef. Så det är lite spretigt just nu inom förbundet känns som. Och hur tror du att liksom, rekryteringen ser ut just nu inför att tillsätta? Och vem är det som är ansvarig för vem som ska träna Sverige? Ja, jag har ingen aning, för att jag känner ju vare sig Reinfeldt eller nya generalsekreteraren, så att hur det kommer att gå till. Och de har ju liksom ingen person jag känner på kansliet som vad jag förstår kan kliva in och ta ett huvudansvar. Nej. Som det var tidigare till exempel då, att Lasse Rist var ju väldigt både duktig men också då var en som hade ett huvudansvar i framarbetandet av kandidater, om man så säger, det formella beslutet. Sen har ju både under tidigare år, ända sedan jag fick insyn på kring 90, så har ju både ordföranden och generalsekreteraren varit relativt aktiv i den processen. Okay. Men sen har det ju intervjuats folk och sånt där också. Men jag har faktiskt inte en susning hur de kommer att gå tillväga nu. Nej. Vilka människor som kommer att hålla i liksom rekryteringsarbetet. Vem ska värdera och sånt där. Vem ska sätta upp det jag försökte snacka om på Viaplay lite igår. Att för mig är ju, jag vill ju att svensk fotboll ska gå bra. Jag vill att landslaget ska gå bra. Vem sätter upp kravprofilen? Och hur får du reda på det? Jag menar, det är ju många tränare nu eftersom jag har varit borta från svensk fotboll så länge som inte jag känner, va? Och det är så otroligt viktigt att ledarskapsbiten är så, för mig i alla fall, med min erfarenhet, så den är så extremt viktig i ett landslag. Därför att när du jobbar på det här sättet och får ett extremt fokus, det är hela landet som är intresserade, va? Mer eller mindre, i alla fall de som är fotbollsintresserade. Mm. Så, du måste känna personer. Jag har ju varit med och rekryterat folk till olika jobb och sånt här. Och bara sitta, till exempel där ni jobbar med media. Jag har varit med och rekryterat mediechef då till A-landslaget under min tid. Och sitta i en 2 timmars intervju. Man lär inte känna en person. Nej. Nu är inte det samma sak som att vara tränare. Men det handlar så mycket om fotbollskunskaper. Det handlar om internationella referenser. Och det handlar om ledarskap. Va? Så att, jag har inte en aning vem som kommer att dra upp den kravprofilen och sen ta reda på
om personen som nu blir aktuell verkligen uppfyller. Vad tycker du att man bör, vad tycker du att man bör prioritera då, i jakten på eller sökandet på en ny tränare? Ja, alltså, fotbollskompetens är ju grunden, va? Jag brukar tycka det här, att du verkligen har så mycket kunskaper och kan göra en realistisk analys var står Sverige. Och också sätta det i relation till, ha den internationella referensen, liksom, hur bra är vi i förhållande till andra lag? Därför att om du inte går in med det, då tror jag att det är svårt att nå resultat. Det låter ju tråkigt, men du måste ju anpassa det lite. Vi har snackat mycket om spelarval och spelarpositioner. Så den bakgrunden och kompetensen måste du ha. Den kan man ju också skaffa genom att förstärka en tränarstab med en ledartyp som är väldigt bra och sånt här. Va? Mm. Så de bitarna är ju för mig väldigt viktiga. Sen kommunikation är ju, man lärde sig ju successivt mer och mer att både hur du kommunicerar internt men också externt och inte minst att du får någon form av relation och respekt mellan dig och media. Va? För att det kan ta väldigt mycket tid och energi. Och hanterar du inte det på ett bra sätt så blir det större moment in i spelargruppen också. Va? Mm. Så att det är väldigt mycket kring olika bitar som du måste ta hänsyn till. Mm. Sen tycker jag också att man ska titta på, alltså hade jag varit den som anställdes där, ha lite krav på hur mycket folk ska du ha i din ledargrupp. Jag har inga förståelse att du behöver förstärka ledargruppen om du går till slutspel när du kan vara tillsammans 5-6 veckor. Men det här liksom att behöva 20-22 personer och så har du så lite tid. Flera spelare sa ju det till mig när vi pratade ibland, man ska förstärka med någonting. Va? Det kunde vara liksom, det var ju mycket snack ett tag om mentala och att man skulle ta in och sånt. Men många av de här, framförallt äldre spelare, sluta med det liksom. Därför att det är ni som är tränare, det är ni som är boss. Det är vad ni säger som är viktigt, vad ni gör som är viktigt. Och jag tror att blandar man in för mycket folk som man gör i väldigt många landslag och klubblag, annat är klubblag i och för sig där man jobbar dagligdags, så tror jag att det blir ingen tydlighet riktigt heller. Det är en risk för det i alla fall. Mm. Så jag har ju alltid hävdat också att försöka hitta folk som sätter kvalitet före kvantitet. Jag upplever att många, jag säger inte att det är landslaget här i Sverige idag, men att många tränare idag har med sig så mycket folk för att de ska avlasta sig själv lite grann. Ja, just det. Mm. Du ville säga något där. Nej, men alltså i den här rekryteringsprocessen kan jag känna så här att fotbollskunskap, absolut, det är ju A och O. Men jag kanske använder starka ord nu, men jag upplever ju lite av en kulturkrock. Alltså jag tycker att ordet kultur ska finnas med när man ska rekrytera en ny förbundskapten och en stab. För att precis som hela vårt land så har kulturen förändrats genom alla år. Och jag tycker att det speglar av sig så mycket på det sportsliga och de unga spelare som kommer upp. De har en annan kultur, de har en annan mentalitet, de har en annan inställning till livet, de har en helt annan syn på respekt. Och det märker man liksom när man går och kollar 13-14-åringar som spelar fotboll nu. Det är en helt annan inställning till livet, det är en helt annan inställning till synen på respekt. Alltså, du vet, jag säger inte att jag är någon som så här, men jag är uppfostrad att är han äldre, då visar du respekt. Typ. Och jag säger inte att de som spelar vårt landslag nu inte är det, men jag kan uppleva ändå speciellt när det går dåligt. Du tycker att det är mycket snorungar i landslaget. Nej, men alltså, Janne är en respekterad äldre man. Och så kommer någon lite yngre som kanske tror att han är Zlatan fast han inte riktigt är Zlatan än. Och liksom så här, det blir en liten kulturkrock enligt mig. Och när det går dåligt så blir det mycket mer synligt. Och det ser man också på hela svenska folket. Hur man ställer sig liksom här eller där. Och så finns det ingenting. Det finns ju ingenting mitt emellan. Man ska antingen hata eller älska. Så, vad tycker du om med det här till kring en tränare då? Alltså någon som kan hantera nästa kommande generation? Fotbollskunskapen jag har, vi kan ju inte sätta dit en pedagog. Alltså det är ju inget dagis vi ska bedriva. Men vi ser ju hur landslaget är. Vi ser vilka spelare som kommer upp. Vi ser liksom U21. Det är ganska lika mentaliteter och spelare som vi redan har liksom i de stjärnorna vi har nu. Så det måste vara någon som förstår lite den nya kulturen. Men ändå som har sin filosofi och kommer hålla sig till den. Alltså, man måste kunna göra sig, du sa någonting, man måste kunna göra sig förstådd. Och det är så stor skillnad på hur man pratar med folk. Kommunikation, använder du det ordet, gillar jag jättemycket. För att, om du ska lära en 60-åring eller en 15-åring som kommer upp, du måste kommunicera på olika sätt. Och nu jobbar vi inte med 16-åringar, vi jobbar ju med de här som kommer upp här. Så jag tror att, vilket
Eller vill ja, det blir, jag har inget namn. Jag kan inte säga han. Men jag vill höra om Lasse har något namn eller någon person som du, eller några kanske, som du ser som lämpliga kandidater att ta över efter Janne. Nej, jag har för lite kunskap idag om till att börja med svenska tränare. Alltså, så det är ju väldigt få. För det första har jag inte jobbat med dem. Det är få jag känner väldigt väl personligen och hur de jobbar. Så att skulle jag sitta med i den här rekryteringsprocessen, då skulle nog jag börja med väldigt mycket djupintervjuer med människor som jag känner och litar på, som jag tror kan bedöma det här du är ute för. Att det du pratar om, det är vad jag kallar ledarskap. Du måste kunna till exempel individualisera. Mm. Så det är väldigt, väldigt svårt. Sen finns det ju en del som jag känner väldigt väl. En som har nämnt sig är Per-Mathias Högmo, som jag känner väldigt väl. Mm. Och har ju många bra egenskaper. Sen... Alltså det är så fruktansvärt svårt, och jag tror inte jag ska ge mig in så mycket på namn heller och lämplighet, för att jag känner inte tillräckligt många som kan vara aktuella för att liksom börja lyfta fram ett namn. Nu tror jag inte vad jag tycker har någon betydelse, men man måste alltså det är farligt det här också, och jag förstår ju att man medialt vill göra så, det slängs fram en massa namn. Men det är ju ingen som funderar på alla de här sakerna vi sitter och pratar om nu. Uppfyller den här personen de kvaliteterna? Mm. Ja, det jag också tycker de ska titta på är att man ska icke underskatta alltså den övriga ledarstaben. Om du nu vill ha en eller två assisterande, jag tycker att det räcker med en. Eller att man, om man hittar två som fungerar ihop, som Tom och jag jobbade då med ett delat ledarskap. Mm. Så man ska inte bara ställa sig blind här på förbundskaptenen och sen låta honom få carte blanche och bygga upp trupp eller ledargruppen. Men du har ju, jag tror att det är många som är nyfikna på vad du tycker med tanke på dels din meritlista givetvis, men också att du har ju varit rådgivare till Janne också i landslaget. Mm. Om det skulle vara så att de kommer och frågar om du skulle vilja vara rådgivare till nästa förbundskapten också, hur har du ställt dig till det? Ja, dels beror det väl kanske lite på vem det är och vad den personen har för fotbollsfilosofi. Inte så att jag disrespekterar om det skulle vara någonting som jag är tveksam till, men alltså... Det beror på hur mycket tid jag ska lägga ner då. Jag måste ju också inse att jag inte är purung. Men jag skulle ju ställa upp liksom, ja, beroende på hur mycket tid och vad de vill jag ska göra. Och liksom att kan jag assistera och hjälpa svensk fotboll, så naturligtvis ska jag göra det. Och berätta hur jag jobbar, om det är det handlar om. Eller vad jag tycker om olika saker. Det ska ju bara vara roligt. Ja. Men om han inte gillar organiserad fotboll, då tackar du nej. Ja, det ska jag göra liksom av respekt mot den. Om jag tror att det är en tränare som är totalt annorlunda i synen på fotboll och hur man ska jobba med ett fotbollslag, ja, då ska jag visa den personen respekt. För då finns det ingen anledning att vara med. Vad tycker du de största skillnaderna sen du slutade träna, eller ditt senaste tränaruppdrag, i fotbollen generellt? Alltså, fotbollen, den utvecklas ju väldigt snabbt hela tiden. Alltså det som har hänt under många år, nu är det inte så många år sedan jag slutade Norge, det var ju 2019 ut som jag jobbade där, eller 20 kanske det var, jag kommer inte ihåg, skitsamma. Det är det vi var inne på tidigare, att förutom att spelarna blir viktigare, ja, det tycker jag nu att det börjar att vara en trend igen tillbaka lite grann till, inte bara liksom ett väldigt betoning av possession fotboll, va, och väldigt mycket passningsspel. Mm. Och som jag nämnde tidigare så tycker jag Pep igen går i bräschen som trendsättare. Va? Och de spelar ju lite mer direkt nu och de har valt en ny forwardstyp. Så det är väl det. Annars så tror jag inte det finns någon speciell trend. Va? Utan det är ju det att spelarna blir ju bättre och bättre och bättre tränade. Det finns en negativ trend, och det är också att de spelar ju för mycket matcher idag. Va? Det är någonting, och det är ju, pengarna har ju blivit alldeles för betydelsefulla. Det är för sjukt mycket pengar i fotbollen. Så att det är lite rovdrift på spelarna idag. Va? Och det är väl därför nu de gör om också, gissar jag. Det säger de ju inte på FIFA. Att de drar ner antalet lag i varje grupp nu i VM-kvalet och sånt där. Va? Så att de ska väl dra ner på matcherna. Och så verkar det som det klubbarna börjar få mer och mer gehör då för sina tävlingar. FIFA vill istället dra igång klubbtävlingar och sånt där. Va? Mm. Så det är mycket som händer runt omkring som styrs av pengar som kan vara negativt för fotbollsutvecklingen, tror jag. Kommer det här leda till att landslagets status, alltså landslagsfotbollen generellt, kommer sänkas? Ja. För att det är så mycket matcher och
statusen på landslaget kommer inte stå lika högt. Jämförande när jag började, vet du, så antalet samlingar, då hade man ju utrymme för träningsmatcher. Varför har det blivit träningsmatcher nu? Det är för att de har dragit ner på antalet lag i grupperna och har fått 5-lagsgrupper. Så ett lag är tvingat att stå över. Va? Nu kom det ju in en träningsmatch. De tog ju bort träningsmatcher där från slutet på 90-talet och en bit in på 2000-talet. Då hade man till exempel en landslagssamling i augusti som alltid var för friendlies. Va? Så då kunde man ju liksom lotsa in nya spelare och titta på dem i den miljön också. Och kanske ett annat skyltfönster för spelarna också på den tiden. Så jag tror att det ligger mer faror utanför fotbollsplan idag med alla pengar och hur man liksom kommer att göra. Och den här inblandningen. Och du ser att liksom du pratar om borta i Asien om att de vill komma in i den europeiska Champions League eller bilda en ny Champions League och sånt där. Så där tror jag det ligger mycket mer fara för att om vi tycker om fotbollen som den är idag. Mm. Men sen tror jag att fotbollen går tillbaka igen mot att du kommer att se lite olika, mer olika spelstilar än vad trenden har varit under över 20 år nu. Va? Men det jag tycker ändå med toppfotbollen idag, det är att de lag som är bäst på att försvara, det är även de lag som är bäst att ha bollen. Att idag finns det ett tydligare samband mellan försvarsspel och anfallsspel. Det hänger ihop. Att du jobbar mer med direkt återövning. Du vill ha många spelare nära bollen för att du kan vinna tillbaka bollen snabbare. Mer än förut. Det kanske var mer ett motsatsförhållande mellan anfallsspel och försvarsspel. Håller med. Ja. Jag skulle vilja sätta er ihop er i en podd och prata fotboll. Det är roligt att höra er när ni pratar lite mer taktik. Sådär. Men jag vill också fråga dig bara, Lasse. Jannes resa som förbundskapten. Nu den senaste månaden, senaste tiden, så har ju han varit mer och mer grinig. Han har fått mycket kritik för det. Och senast den här samlingen så har han ju varit väldigt grinig, får man säga. Du hade ju en liknande sits där när ni förlorade där mot Danmark. Missar mästerskapet som kommer och fortfarande några matcher kvar som förbundskapten. Ni var ju lite ifrågasatta redan innan efter EM 2008 där när man åkte ut i när mästerskapet var i Schweiz och Österrike. Vad ser du, hur minns du det? Hur mycket press är det utifrån? Apropå att Janne har haft lite svårt att hantera det mediala senaste tiden. Nej, men det är klart du har en press hela tiden. Va? Jag menar, du har ju en anspänning och inte minst just det som kanske ligger utanför själva fotbollsjobbet kring hela den mediala biten. Och den har ju säkert förstärkts väldigt mycket med sociala medier och sådana här saker. Va? Så att, jag är ju väldigt glad att jag dels har jobbat i ett så tajt team under mina år oavsett vilka länder jag har varit i. Och dessutom har jag bestämt mig att jag håller bort liksom sociala medier. Och sen bestämde jag mig, jag tror jag nämnde det för er när vi satt här nu, att jag bestämde mig tidigt i min tränarkarriär. Jag var ju mer man är ju känslomänniska, känslor har man ju jättemycket inom sig. Men jag attackerade ju en domare när jag hade börjat min tränarkarriär. Och då bestämde jag mig, om jag ställer krav på spelarna, att vi ska inte låta saker som inte kan påverka, får inte påverka oss. Då bestämde jag att jag måste kontrollera mina känslor om jag ska fortsätta och satsa på att vara tränare. Och det har vi lyckats ganska bra med. Och sen är jag väl i grunden en ganska trygg person. Så att jag bryr mig inte så mycket om det inte är folk som är viktiga för mig tycker och tänker. Ja, men för du har ju varit Jannes rådgivare. Nu när han har haft den här tuffare perioden, då, har du rådgivit honom till att kanske försöka undvika den pressen? Han ville ju att jag skulle vara med. Och vi tidsbestämde det inte, men alltså i ett initialskede då, eftersom han och Peter inte hade så mycket, framförallt inte landslagserfarenhet. Va? Så jag var med ett halvår och sen dess så har de skött det här själva. Och okay. Vi har ju träffats någon gång här och där och snackat lite fotboll och sånt, men det blir ju uttunnat också. Sen drog ju jag till Norge så att då träffas man inte av det skälet. Va? Så det här sista året har vi haft minimal kontakt. Mm, okej. Okay. Ja, vad roligt det var att ha dig här, Lasse. Ja, tack för det. Det var trevligt att vara. Är det redan över? Ja, det har gått en timme. Det är alltid roligt att prata fotboll och få göra det på det här sättet. Så då blir det inte så ytligt. Man får i alla fall tillfälle att prata ut lite mer och förklara vad man tycker och känner. Det är det jag menar med er podd som ni ska starta. Där kan du prata länge. Vi får göra det. Både jag och det gäller att snabba på. Det är många som tycker jag är out of date också av rent fotbollsfilosofiska skäl. Nej. Men det var jättetrevligt att vara här. Det var jättekul att ha det här. Vi är strax tillbaka och då har vi Jesper Hoffman här i studion.
Andersson. Vissa investerar ju i konst. Jag har valt att investera i minnen. Här har vi gräs från Highbury. Butchers bandage. Det är fortfarande klibbigt. Regnvatten från Stoke. Gassas tuggummi från FA-cupen 91. Fotsvett och tigerbalsam. Det är höst och det betyder en sak. EA Sports har släppt nytt. I år startar ju ett nytt kapitel i The World's Game. EA Sports FC 24 har alla ligor som du vill spela i. Alla spelare du vill värva är med på spelet som erbjuder den mest realistiska fotbollsupplevelsen någonsin. Och vi har ju pratat mycket EA Sports FC 24 här. Förra veckan så fick ni ta ut kort på varandra då. Och den här veckan så ska jag och du Jesper ta ut kort på varandra. Mm. Ska jag börja eller? Kan du få göra. Och skicka upp mitt... Får jag lite ont i magen här? Ja, du vet att jag är snäll. Ja, jag vet. Ja. Jag hade tänkt att ha det som kategori på dig, men jag valde bort det. Det är också lite tråkigt, ja. Ja. Men i Sports FC 24, här är Jesper Hoffman då, om han hade varit i spelet. Du har ju själv beskrivit att du är en snabb anfallare. Du har jämfört dig själv med Johan Elmander. Det är lite det jag har tagit med här. Då. Mm. Snabbhet, där har du fått högt. 88, jag tänker att du är liksom ivrig, explosiv. Skott har jag dragit ner lite. För här tänker jag att du är, liksom, du är tillräckligt bra avslutare. Men du är inte någon så här monster. Man tänker inte på dig som en bra... Eller man tänker på dig som en tillräckligt bra avslutare. Mm. Men inte någon som har någon vansinnig häxpipa. Sen har vi spelförståelsen. Och den tänker jag är ganska låg. För där tänker jag att du på plan är, återigen, du jämför med Johan Elmander. Du springer mycket, du täcker mycket yta, du jobbar hårt. Men du springer lite fel ibland. Nej, jag måste verkligen slå ner på direkt på spelförståelse. Det var en av mina styrkor. Vilket framförallt kom fram när jag spelade hockey. Jag var dålig på att åka skridskor. Vilket är ju nackdel när man spelar hockey. Ja. Det är ju viktigt att vara det. Men jag spelade ändå i Lidingens första kedja på grund av min spelförståelse. Jag var lite av en Peter Forsberg. Hade ögon i nacken, visste alltid vad jag hade mina och serverade mackor. Men till slut var man ju tvungen att plocka av mig. För jag var för dålig på skridskor. Jag orkade inte träna riktigt. Så att spelförståelsen var stark, skulle jag säga. Däremot skulle jag nog ändå... Det beror ju på vad man sätter mig för liga. Men tekniken var svag. Tycker jag fortfarande att jag är ganska svag rent tekniskt. Sen har ju folk sett mig quizza leta. Kicka bara lite så här trubbig, kantig. Mm. Och där faller jag bort. Skottet tycker jag... Alltså, bra tillslag har jag alltid haft. Mm. Men svag på avsluta. Jag höll mig inte kall. Nej. Där går ju du emot mig. Men Johan Elmander tyckte jag var en dålig avslutare. Mm. Och det var jag när jag löpte mycket. Gått emot dig. Okay. Jag hade gått emot dig. Du har sett att han inte gjorde mål. Och det gjorde han. Det gjorde han. Det gjorde han. Men jag tyckte att han var svag avslutare. Det var det jag ville komma på. Men jag har inte sett emot dig. Okay. Ja. Svag kanske var lite höj, men... Var du snabb då? Ja, men ganska. 88 kanske lite att ta i. Ja, lite att ta i. Alltså, jag var inte blixtsnabb. Det var ingen svaghet. Jag var snabb, det skulle jag säga. Och sen resten då? Det här är min egen snickrade variant. Självinsikten går ju lite emot spelförståelsen här. Men jag tänker att du som fotbollsspelare visste om dina begränsningar. Mm. Och att du var en lagspelare på så sätt. Yes. Du sprang mycket, du jobbade hårt. Och du visste om att jag har inte det bästa skottet. Så att jag skjuter inte alltid. Mm. Jag gör det när jag verkligen vet att det bör bli mål här. Ja, men självinsikt, liksom allt annat, ska ju vara 100. Nej, men det har du helt rätt i. Jag vet vad jag var dålig på. Och som sagt, jag satt inte och försökte hålla på att vara teknisk och liksom ta mig förbi min gubbe. Utan jag spelade smart. Där var jag lite av Henke Larsson. Ja. Klok här. Självinsikten. Precis. Ja. Men ni ska få kommentera. Jag ska bara dra klart den här. Eftertryck. Här tänker jag ju att du utanför plan men också på plan är en person som när du har en åsikt, när du tänker och tycker någonting, då är det en jävla leverans. Mm. Och jag tänker att det är likadant på planen. Om du skäller ut en medspelare för du tycker att de har gjort någonting fel, då är det med eftertryck. Om du väljer att avsluta, då gör du det. Sen kanske det inte alltid blir mål. Och när du sitter i den här studion och du tycker och tänker, så är det med eftertryck. Mm. Ja, tyvärr var jag ganska mjäkig på fotbollsplan. Jag vågade aldrig ta ton riktigt. Jag var rätt lite för uppfostrad på en fotbollsplan. Så att jag absolut, jag står ju för vad jag tycker och tänker ofta i studio, omklädningsrum och sådär. Men på plan kunde jag nog tagit i ännu mer. Ja. Och det var väl kanske att jag inte hade någon stjärnaura så heller. Utan jag var en hårt arbetande gubbe där på topp. Så att jag kunde liksom inte ställa de kraven. Mm. Och jag underkastade mig stjärnan i laget. Fast man hade ju alltid någon som var bättre än en. Och den fick ju just det. Föra talan liksom.
Sen har vi ju LBHF då, och det är inte en bantningsmetod utan nej, är lillebrors hanteringsfråga. Du är själv lillebror, eller? Ja, det är. Ja, och jag vet inte om det har någonting mer här att göra. Du kanske skulle kunna ha gjort bättre då. Men jag ser ju era relation här lite grann som storebror och lillebror. Tvärtom va? Och jag tänker att det är ofta roligt att se er, men just hanteringen här, alltså jag tror att Fabbe har ju lätt att ta sig in under skinnet på det. Och ja, men sen gillar jag att göra en grej av att han kommer in under skinnet. Han gör ju inte riktigt det, men jag känner väl någonstans att det får ju inte heller gå över styr. Ibland tycker ju folk att jag är för hård. Mm. Men jag vet att Fabbe... Men det är ju bara för att du vet att jag är nummer ett också. Nej. Jag vet ju att Fabbe inte tar illa vid. För det vet ju alla som sitter här. Att jag har ju samlat ihop... Ni ser ju vad han gör bakom kulisserna. Det är ju nästan... Victor sa ju det. Du kan nästan samla ihop till en anmälan fysiskt. Han är ju på mig hela tiden. Han är ju starkare än mig. Det ska ju inte lillebror vara, men det är jag. Han knuffar in mig i ett hörn och tjuvnar ut mig. Trots att jag börjat köra hos Peter så har jag inte en chans. Men det där tänker jag, men i studiesammanhang så är jag det är ju lögn. I studiesammanhang är jag ju rappare och mer aggressiv än Fabbe. Och det får jag ju höra i chatten. Och det gillar jag inte när folk tror då att jag är någon form av mobbare på Fabbe. Utan jag tar ju lite revansch för vad som händer bakom kulisserna. Och jag vet ju att Fabbe kan... vi kan vår jargon. Jag är ju små, jag har sett ut fällor som han hoppar in i och sen får han skit själv och så står jag där. Så här, det är därför den är låg. Så står jag där och... Ja, jag vet. Det. Fabbe, jag vet ju också när Fabbe, folk irriterar sig på mig när jag gör någon min av när Fabbe har en åsikt. Och jag har ju lärt mig när Fabbe kliver in här med en åsikt bara för att provocera mig. Det är ju bara att jag liksom... Jag bara vänder huvudet mot honom för jag vet att nu vill han att jag ska gå i fällan. Och det gör jag inte längre. Som Fabbe hade en grej när jag kom in här efter matchen Newcastle-Milan. Då skulle Fabbe, då märkte jag på direkt på honom. Då skulle jag säga Newcastle-Milan, vilken fantastisk fotbollsmatch från Newcastle. Och jag tänker inte gå i den fällan. För det var ingen fantastisk match från Newcastle. Jag ser det i hans blick då. Och jag ser det i studion. De andra har inte lärt sig det. Tittarna och lyssnarna har inte lärt sig det. När Fabbe försöker lura mig. Men det är därför jag ibland blir lite dryg då, att jag kollar bort. Men det här blev då 74 enligt Kalle Hultin som gjorde någon sammanslagning här. Ja, så här det är väl 74 tycker jag är ett bra betyg för mig. Ja. Det tycker jag är absolut märkt. Jag vill inte ha mer, jag vill absolut inte ha mindre. Säger du övrigt då? Men helt okej. Ja, men absolut. Mm. Jag tycker att det var... Självinsikten har jag verkligen där. Men jag skulle verkligen... Spelförståelse är viktigt för mig att vara en smart spelare. Sen klirade jag aldrig kroppen. Alltså så här, jag kanske inte kunde slå den passningen som jag såg i fotboll. Mm. Men spelförståelsen är ruskig stundtals. Alltså jag får ju en helt annan bild. Alltså nu har jag förklarat för den här. Mm. Men eftersom han vill ha väldigt hög spelförståelse. Jag tänker ju så här. Jag tänker ju mer en självisk person. Jag ser ju det här. Backslicket, pannbandet. Liksom han vet bäst. Han har sällan fel. Det är liksom, och där är ju det här eftertrycket. Han har ju sällan fel. Tog han ett avslut, då tog han det för att han tyckte att det var liksom det rätta alternativet. Sen även om en annan forward stod liksom fri. Så var det. Jag tänker mer, jag hade ju tänkt att du var lite mer självisk, lite mer kanske lite, hade den här lite dryga attityden. Sen mognar du efter tiden liksom. Men att när han var ung, det var mycket domarnas fel och det var dåliga medspelare och... Alltså det var min bild. Ja. Sen det här är ju en helt annan bild. Det är ju min bild bättre. Ja, men alltså det kanske hade blivit mer divig av mig om jag känt att jag hade det övertaget på en fotbollsplan. Men jag hade ju inte det och då har jag återigen självinsikten att jag är ingen stjärna här. Men jag jobbar hårt och bidrar till laget och därför kan jag inte hålla på att spela. Men vi måste skicka upp med en. Ja. Jag tycker att bilden skvallrar om det Sabri säger, men alltså, jag köper ändå betyg att du är ju snäll. Mhm. Alltså du, det stämmer bra. Ja, alltså mer. Ja. Jag behöver lite info på vad du kommer skicka upp här, men du får såga mig bäst du vill. Nej, du har svårt. Ja, men jag får ändå 83. Du får knappt plats på 55 i huvudspel. Ja, det är bara tacka gudarna. Det är en sån här klassisk, man tror att han är bra på skallen, men han är inte trots sin enorma storlek då. Utan där är han svag. Lite som Peter Crouch, när du hoppar blir du kortare. Är min känsla av dig. Exakt, om vi jämför vår huvudspel så kan jag säga att han var ruskigt bra på huvudet. För jag är som du mycket riktigt iskall på huvudet. Ja, men jag kan tänka mig. Och sen har du ändå gjort mål på huvudet kan jag tänka mig för att någon har ju träffat mig några gånger. Liksom, ja. Så att... Jag kan tänka mig att man har som taktik också när man spelar med Axel att det är lätt att ta till inlägget för att det finns en lång kille där inne. Första som hände på företagsgruppen var att du träffade mitt huvud. Det är efter typ 30 sekunder. Det har också en rugg i höger då jag också. Så det är... Ja, men sådär, snabbhet vill jag ändå, jag har ju sett ut i spåret. Du är ganska snabb för din längd, men du är inte snabb om du jämför det med en speedkula. Ja, men mycket, första metrarna är jag snabb.
Nej, är du det? Nej, jag, första spel, jag är 0% explosiv. Ah, alltså, jag är långsam all the way. Jag är segstartad och det blir inte så mycket snabbare. Det skulle väl snarare... Är inte, kanske att jag kan liksom trumma igång de här långa benen. Det är det jag tänker. Jag tror inte du är liksom hopplöst långsam. Nej, nej. Jag menar, man har ändå vunnit några djupliga dueller på något sjukt sätt. Men 70 skulle jag säga är lagom. Ja. Mm. Sen har du ju skottet som jag tycker det jag såg är bra. Du har ett bra tillslag och du kan avsluta. Det är inte helt fantastiskt, men det är bra. Mm. Jag skulle nog trycka upp det lite. Ja, det skulle jag. Jag skulle nog ändå göra det. För jag har ändå en lite underskattad vänsterfot också. Okay. Som många inte vet om. De hattricks jag gjort i min karriär har ofta varit huvud, höger, vänster. Men det ska, man ska ju ha ett bra skott matchen igenom. Vi såg ju att du tynade ut lite. När du blir trött, då kan du inte avsluta. Det är ett jätteläge i semifinalen. Var jo, men det var inte skottet som problemet. Alltså, det var skottet. Rått på keepen! Jo, ja, men det var ju trött. Panos var ju nästan trött. Så det var ju en märklig turnering. Så att, Det var ju dåligt avslut. Men jag menar skottet... Ja, men du är forward. Det är lite mer mål. Ja, du är mer inne på avslutsförmåga här. Ja. Vi måste ju släppa den här turneringen. jag är så sugen på att vara med där. Och det är ju det enda man har att gå på. Jag har ju sett Axel spela i 15 minuter. Tyvärr var jag ju då helt död. När men vi gjorde FPL. Hade du den på 25 först så tänkte du, fan ändå programledare. Jag vet inte, han ska sluta. Men det är ju kämpigt för Axel. Och det börjar ju gå under skinnet på det. Att du behöver ju... Jag har ju ändå visat publiken vilka jävla säsonger jag har. Du har ju inte fått göra det än. Och du behöver ju göra det desperat. Jag tror absolut att du kommer kunna gräva fram en sådan. Men just nu börjar jag känner att du lider. Och det är ju där du är just nu. Du är ju på 45. Det är svårt att visa. Jag förstår det ur ditt perspektiv. Ja. I min hjärna. Och från då publikens perspektiv. Mm. Många av mina bästa säsonger skedde ju innan. Då. Ja. jag vet. Så i min hjärna så är vi uppe på 85-90. Men det är ju dagsformen. Vilket gör att min dagsform inte heller bra i FPL. Så att det är... Men det är kämpigt. Ja. Det är där du ligger just nu. Ja. Jag kan inte ge dig högre betyg för stunden. Gamla meriter som jag också mångt och mycket lever på. De måste vi bortse ifrån här. Och sen då, Dobb 99. Ja, men det är ju som anställd på Dobb. Så är det ju. Jag hade ju kunnat sätta 100. Men jag känner ju att det måste ju finnas någonting. Annars kanske du bara hade tagit av dig micken och gått till någon annan. Men som anställd här, programledare. Oftast programledare, ibland expert. Men man ser ju inte dig bakom kulissen här också. Vilket jävla jobb du gör. Som alltid allo. Du liksom kan ju det som jag absolut inte kan. Och jag vågar inte ens säga vad det är. Det du gör vid datorerna. Men det är ju fler redaktörer och producenter där bakom som gör ett jäkla bra jobb. Ja. Och där är du helt fantastiskt bra. Ja, tack snälla. Det var ju fint. Ja, men det uppskattar jag. Jag hade gärna satt en 100, men då så återigen. Ja, men finns det någon liten utvecklingsförmåga? Ja, det är väl rimligt. Men framförallt så på de här korten så är väl ingen som har 100. Alla är väl... Har man ja, det kanske är så. Du har slagit i taket då. jag vet inte. Det var mycket av och gå. Ja, men fint. 83 tar vi med oss overall. Och det är vi nöjda med. Över 80. Ja, men det ska du ha. Mm. Det ska du definitivt ha. Det är väl synd att jag inte fick göra Fabes, men det hade väl, då hade chatten blivit helt galen. Ja, det hade inte varit bra. Nu vidare till stryktipset. Och vi tar och börjar med att titta på förra veckans kupong. Den såg ut så här då. Och det var alltså 1652 stycken som hade 13 rätt och en utdelning på 12 106 kronor. Och Sabri, vilken match minns du mest från den här kupongen som gjorde dig frustrerad? Eller var det någon match som gjorde dig frustrerad? United-Brentford. Jag hade 2-1. Du hade spik 2 här? Nej, jag hade 1-2, okay, men jag hade 2 med. Ja. På ett annat... Alltså det gick ner från 100 kakor till... När krysset kom gick ner från 100 till 12. Då hade vi ett andel spel jag är med på. Som där vi satt med ett kryss 2 i Crystal Palace Nottingham. Så det var jävligt surt när McTominay... Och det var ju det, vi hade ju sånt system, jag och Myggan också, som fick rätt och rätt. Men nej, det var ju surt. Alltså, det är jättesurt med sådana här 97 minuten och så bara se man. Alltså, från 100 kakor ner till 12 om man tänkte. Och då ska man ju dela det med andra också. Men den matchen minns jag mest från den här. Mm. Men det kanske någon som satt där och fick 13 rätt på det och jublade. Så är det ju med stryktet. Alltså. Absolut. Utmaningen då, Kalle... AKA Guden har ju anslutit här till utmaningen och kliver in och drar in
12 kronor direkt. Ska han gå om oss eller vad är tanken där? I vilken omgång går han om oss? Ja. Det hade ju varit förnedrande såklart. Precis, men han börjar i alla fall med att besegra både dig och Sabri. Ja, starkt. Ja, men han är ju duktig. Han har ju ett öga för det här med betting. Men honom ska vi hålla oss, vi ska ha honom bakom oss. Jag känner ju tyvärr nu att jag är ju sist här nu. Det är ju inte alls bra. Men ni har tagit i helgen. Mm. Det är det fina med stryktipsen, man får ju alltid en ny chans. Så, ni två, Myggan och Kalle, kör ju 1152 rader denna helg också. Det är jackpot 11 miljoner. Och vi tar och kollar på kupongen då, som är den här helgen. Och det är ju mycket, en del landslagsfotboll, sen är det mycket annat också. Och det har varit svårt, eller Sabri? Mm. Nej, när jag började sätta mig in från match 5 till 13, det var ju... Alltså, det är ju ändå lite kul alltså på ett sätt, för du vet, man försöker, det här är ju en research-kupong. Ja, och man fick ju lära sig lite om klubbarna. Vissa lag är ju alltså så här, som skillnad på hemma och borta. Mm. Alltså helt usla borta och brutalt bra hemma, där man ser att de slagit alla topplagen, men mot borta så förlorar de mot vem som helst. Men sen är det liksom det här som man då ska vara lite kunnigare på då. Match 1-4, då kände jag väl någonstans att jag måste hitta någon spik där. För där måste jag liksom så här, borde jag ju vara lite bättre på. Och då landade jag faktiskt i Slovenien-Finland. Finland har gjort det jäkligt bra. De har 4 raka segrar innan de förlorade mot Danmark här sist. Men båda lagen står på samma poäng. Slovenien, de är bra alltså. De är jämnbra med Finland skulle jag säga. Men vinner de den här matchen, och vilket jag tror att de gör, så tar de ett jättesteg mot ett EM nästa år. Och jag tror att det faller lite på hemmaplansfördelar. Jag ser ju alla andra är ju mycket mer osäkra på den här matchen. Och jag, då tycker jag att det finns ett... För jag menar så här, jag litar mer på att Slovenien ska slå Finland än det att jag ska börja spika någon så här Lincoln eller Leighton Orient. Alltså, förstår du vad jag menar? Mm. Jag försöker hitta... För jag tror det kommer vara en jämn match, men jag tror Slovenien vinner. Mm. Kan vi någon spelare från Slovenien eller Slovakien nu? Sesko, ja. Har inte koll på honom? Och den andra liran då? Du har inte koll på honom? Nej, okej. Okay. Det var han som gjorde drömmålet på Friends. Som numera spelar i Leipzig, är det väl? Ja, som drog till volley. Ja, som inte sant. Alltså han är född 0-3. Det är en otroligt bra anfallare. De har den andra. Vad sa du? Slovenien eller Slovakien? Slovenien. Ja. Sen har du ju Oblak. Ja, just det. Och de har den andra forwarden också. Handanovic, tror jag. Nej. Han spelar fortfarande. Är han ifrån... Han Danovic är inte Slovenien. Nej, han är inte Slovenien. Han är precis... Men är inte de som hade... Slovenien. Ja, spelar Danovic. Han verkar ha lagt ner kanske. Ja, ja, nej, men... Slovakien då? André Komac. Han är i Slovenien. Ja, det är Slovenien. Komac i Slovenien. Skeltel. Zlatko Savic, Slovenien. Var innan din tid. Skeltel är i Slovakien. Ja, men det är vi inte fortfarande. Hamsik. Han hade vi slå av i september. Ja, du ser. Men ja, Jesper, vilken av alla matcher? Nej, men jag är nyfiken där vi alla satt en tvåa, och jag tycker att vi har gjort rätt i det i form av USA och Tyskland. Det är ju Nagelsmann som är igång här nu, och det börjar bli kort om tid här nu att få ihop laget till hemma-EM nästa sommar, där Tyskland inte får misslyckas. Och det är en laddning i den här matchen. USA vill ju såklart tvåla dit Tyskland på hemmaplan. Man kan ju tro att den här matchen ska spelas i Europa, men det gör den inte, den spelas i USA. Men jag tror att det är en viktig match här. Nu måste folk börja bevisa sig för Nagelsmann och Micke som ska vara med i. Det finns ju många spel att välja på. Men det behövs lite resultat här nu. Så att spiktvåan här, runt 50% tar vi direkt. Ja, jag håller med. Ja. Andelsspel, det är via dobb.com/stryktipset. Spelstopp 15:59. Stryktipset är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgräns är 18 år. Och om man har problem med spel, då finns stödlinjen.se. Nu ska vi prata svensk fotboll. För att vi satt ju här den 19 augusti och då fick ni tre tippa allsvenskans topp och botten. Hur det skulle sluta alltså när serien är färdigspelad. Och det är den ju inte än, men det börjar närma sig. Och jag tänkte bara kolla av hur det ser ut för era tips. Hur det ser ut att landa. Om vi börjar med Jesper då. Då hade du Malmö som etta.
Häcken 2, Elfsborg 3 i toppen och sen så hade du Varberg sist. Den kan vi väl bekämpa. Den kommer inte ändra sig. Sen har vi Degerfors som förmodligen också kommer fastna där. Sen är det ju kvalplatsen som är mest intressant här och då har Halmstad. Ja, och det fick man mycket skit för där och då. Många konstaterade att Halmstad redan där hade tillräckligt många poäng. Men jag såg ju att det var en dalande trend och att man kommer att få det väldigt jobbigt i slutet. Och mycket riktigt, de är inte på kvalplats ännu. Men det kan absolut bli som så att BP går om de här i sista omgångarna. Och att vi får Halmstad på en kvalplats. De två sista, ja, det antar jag att alla sätter i den här studion. Att man har Degerfors Varberg, det var väl supertydligt redan då. Ja, men... ännu tydligare idag. Toppen går jag bort med då, eftersom Häcken inte kommer att komma tvåa. Utan nej, de kommer med all sannolikhet att sluta tre. Men jag tycker att bottenstriden börjar bli klar. Det står mellan Halmstad och BP om jag ska ta kvalplatsen. Och skulle jag få chansen att byta nu så skulle jag väl nog ändå ta BP på en kvalplats för att de har ett väldigt tufft spelschema. Och ja, ser ju dock att de har bättre målskillnad, vilket ju faktiskt kan vara avgörande i slutet. Men jag Halmstad kan ta den där platsen och en liten fjäder i hatten får man väl ändå när man såg det här komma. Mm. Mm. Trenden har inte varit positiv. Det var ju väldigt illa innan, alltså innan 19 augusti här, och den har inte varit superbra efter. Ja. Men jag fick bara upp en bild att du hade att Göteborg skulle åka ut direkt. Ja. Vi kan kolla Fabes. Det är mycket riktigt så att vi har Varberg på 16 plats, Göteborg på 15 plats, Degen på kvalplats. Mm. Och det är ju sorgligt då att Fabbe hela tiden, vi satt ju och sa här att Göteborg skulle gå, att det ser bättre ut, det kommer trilla in och Fabbe ser bättre faran ut. Faran inte över, Göteborg kommer blindra. Du har till och med åka rakt ur. Ja. Det är ju pinsamt faktiskt när man ska vara allsvensk expert och tro att Göteborg ska komma 15. För vi såg redan då, för en månad sedan, lite drygt, att Göteborg var på uppgång. Nej. De är alltså... Det här är ju innan förlusten mot Sirius var de allsvenskans bästa lag. Sett till de senaste omgångarna. Jo, men det här är 19 augusti. Jo, men vi redan då såg att det var... Det här är matchen innan... Det här är ju innan Degerfors-matchen. Borta. Mm. Det är det. Och då är ju... Då har ju Degerfors leder och ska göra 2-0 i den matchen. Det vänder. Och det är ju... Ja, men alltså till Fabbes försvar så såg det Göteborg jag kan så ge dig, okay, jag tror det var månad sedan. Jag kan ge dig rätt för det. Samtidigt då så tycker jag ändå att Göteborg med de värvningar de hade gjort. Men jag hade ingen aning om det. Jag tycker inte att de såg så bra ut innan heller. Innan Degerfors vann de inte en match där Göteborg. Innan de mötte Degen borta. Ja. Jo, då hade de varit någon match. De vann någon viktig match Diffen. Där. Va? Ja, de vann ju mot Djurgården. Ja, precis. Och det var ju en... Visst, Djurgården var jättedålig, men det var en imponerande insats. Nej. Jag vill ändå landa i att det var korkat. Sen Göteborg kvar. jag svänger tillbaka. Vi säger inte det. Vi kommer, det var jul innan. 19 augusti, ja, samma dag så skulle de möta Degerfors bortaplan. Så de spelades 19 augusti och matchen innan var att de slog Djurgården hemma. Mm. Och det vi kom in. Ja, exakt. Och du är en bra match. Absolut. Slå och sen vann de väldigt turligt mot Degen. Jag vill också säga att matcherna innan var IFK Göteborg, Kalmar FF 2-0. Mm. De vinner där, förlorar bort mot Norrköping med 3-0. Vi är överkörda och sen slår de Djurgården. Så de har två segrar på tre senaste in till den här. Ja. Nej, jag vet inte. Nej, du vet uppenbarligen inte. Nej, det är... Men vi ska kasta in Sabri här också då. Som hade varit med Degerfors. Sen får du ju fel på Häcken. Det får ni båda. Du hade Blåvitt, ja, precis. Det är ju... Vi kan börja med bottensidan, men sen kan vi komma in lite mer på toppen. Men du hade också Blåvitt här. Ja, alltså... Men, det är ju inte kört, vadå? Du får lägga till att Göteborg... Nej, jag har inte sagt det. Göteborg har ju 33 poäng, kan vi säga. För de har ju Varberg sista. Ja... Nej, men det är ju så. Ja. De har ju 3 poäng till. Jag, då kommer inte Varberg spela matchen. Nej. Alla som minns när vi gjorde den här så var ju jag den som hade snedstreck Halmstad om det inte... Ja, just det. Ja, så var ju tvungen att... Ja, men sluta! Ja, du får inte ens vara med. Bra redaktion att ta bort det. Men jag vill säga en annan sak. Jag tror att Degerfors går om BP. Så om jag får ändra om den här så tror jag att Degerfors hamnar på kvalplats och BP åker ut direkt. Jag hade också BP med andra sidan. Nej, och vi gör men skitsamma. Men det är, så här, det är fortfarande inte kört för Göteborg. Alltså, jag är så här... Av de lagen som ligger där de ligger. Jag kör till, absolut. Med AIK då, också, om vi blandar in dem lite. Så är det, så här, det är störst press på Göteborg och AIK. Med tanke på att Göteborg har gått nu. Och med de värvningar är bra. De är ett stort lag. Alltså BP, det var någonstans räknade man ju med innan. Hans har gått superdåligt. Så, jag kan inte Göteborgs schema i huvudet. Men det är nu mentaliteten ska komma. Schemat alltså, på bottenlagen, Kalle. Ja.
Vi har faktiskt tagit fram det. BP kommer aldrig åka ut, kan jag säga redan nu. De kommer varför inte? Mellberg har ju en historia av det. Här har vi. Ja, jo, då. Vad menar du med aldrig åka ut? Då är det att de klarar ett kval, ja. Det tror inte jag. Jag tror också att de klarar ett kval. Men vad, du tror att de aldrig kan komma på kvalplats? Jo, det kan de, ja. Ja. Men de åker inte ut. Det får folk gå in på BP. Nej. Och BP... Okej, men vänta. Degerfors har ju 24 poäng. Degerfors har 24, BP har 27. Ja. Mm. Ja, när, inför nästa sista omgången, då kommer de mycket troligt stå på samma antal poäng. Ja, precis. Degerfors 24, inte 21. Ja. Jag tror BP kan torska mot Sirius och Diffen tar de inte. Det kan de absolut göra. Boys kan Degerfors vinna mot. Alltså, jag tror Degerfors vinner hemma mot Kalmar, helt ärligt. Helt seriöst. Jag vet att Kalmar är bra just nu, men Degerfors hemma. Men framförallt så står de i Varberg i Degerfors. Och sen torskar de garanterat på Elfsborg. Häcken hemma! Alltså! BP åker ut! Jag säger det här och nu. Ja, men då Häcken kanske redan... Inget spelar för. Inget spelar för. Va? Och det är inget spelar för, det vet man inte. Nej, men det vet vi inte. Vi vet ju inte att... De vinner ändå, vi vet ju ingenting. De vinner ändå inte mot Häcken hemma. Det tror jag absolut, tycker jag. Vadå? Då menar du att ett avslappnat Häcken ska komma och möta ett helt desperat BP på Grimsta? Jag tror att Häcken har typ... de har Molde några dagar efter den här matchen mot BP också. Så har inte de att spela för, så tror jag att BP... Men det är ju så tydligt, alltså de tre som gått... Jag sa det här i Fotbollsmorgon i måndags, men det är ju... De som har satt värvningarna, det är de som har lyckats. Det är de som tycker jag har varit skillnaden för de här lagen. Mm. Kollar du BP Halmstad, Halmstad har knappt gjort ett nyför. BP:s nyför, Alexander Johansson, Timossi Andersson, de har ju inte slagit rätt. Nej. Sota, det har ju inte fallit väl ut. Degerfors har också gjort ganska många värvningar. Det är ingen riktigt som jag tycker har... Riktigt... Jag tycker Degerfors också har förlorat matcher på ett sätt som har varit där. Alltså, det kan ju vara en anledning till att de kanske då åker ut. Men jag tycker liksom hemma mot Göteborg gör de faktiskt en suverän match. Mm. Men de förlorar ändå det. Sirius leder de med 2-0 med alltså så här ynka 7 minuter kvar. Så här, det är ju ett bottenlag som tyvärr inte har turen med sig. Och jag tror i så fall därför de åker ut. Men rent spelmässigt så kan de kan ta 6 poäng mot Kalmar hemma och Varberg borta. Med sättet de spelar på. Det är två gräsmatcher också som passar dem väldigt väl. Mm. Så... Degerfors har det här lite easy. Plus att det är så här, de har en erfarenhet av att vara här. Mm. Så jag tycker... I Göteborg, vilka är det som varit de bästa spelarna där sedan sommarfönstret stängde? Mukolli Santos. Selmani Delis. Selmani har varit okej. AIK, då har det varit Saletros. Mm. Sirius Ali. Det har ju varit... väldigt tydligt, tycker jag, att de som har satt nyfören har även riktat upp sig poängmässigt. Mm. Nej, men sen Halmstad också. Mjällby hemma är ingen lätt match. Alltså Halmstad har ju problem att montera ner lag. Alltså, nu var Degerfors på besök. Till och med Degerfors kan stänga ner ett Halmstad. Jag tyckte man märkte det mot AIK med Mjällby. Att de stod inte för mycket roligt framåt. Det hände inte särskilt mycket. Men väldigt jobbigt att slå ut lagdel för lagdel. Alltså, de sitter ihop på ett jävla bra sätt. Vilket kommer göra det svårt för Halmstad den matchen också. Sen ska man upp till Friends då, möta AIK som har ju fått en boost. Alltså en boost framförallt på hemmaplan. Nu har de ju byggt upp en liten borgkänsla där. Och där kan de nog stänga ner säsongen då, att de förmodligen kan säkra sitt kontrakt. Så att nej, det kommer vara alltså, de här tre lagen där nere. Det kan vara rysare mål. Alltså, även Monster Sirius har ju den överlägset bästa formen och trenden. Men BP hemma bör vara en lätt match för dem. Ja, där stänger väl dem. Där kanske stänger dem. Men det är ju Bayern, Djurgården och Norrköping efter det. Och den här matchen är jätteviktig. Jag tror inte att den matchen är säkert. Sirius tar 3 poäng. BP är... Jag tycker inte att BP är så dåligt. De har haft... De släpper in för enkla mål, Fabbe. Alltså det är ju rent, det är bakåt det. Och sen, de skapar jättemycket läge. Ja. Det gör de faktiskt. Men de är för ineffektiva. Så Vasic och Pettersson, de kommer till mycket läge. Lite för ineffektiva. Och sen, man ser när de växlar upp. Och fan, andra halvlek mot Malmö, de dominerar alltså. Mm. Men det är en märklig match. Där är det ju ett Malmö som blir mentalt väldigt störda i den andra halvleken. Ja. Och när BP får slippa försvara, där var det ju bara... trycka ner motståndarna. Man hade ju ingenting i den andra halvleken. Det är en imponerande insats, men de måste ju få ut någonting av det. Och matchen mot Elfsborg, det slutar 3-0. Det ser stort ut på pappret, men de har ju en boll inne där när Vasic som blir bortdömt när det står 0-0 och Elfsborg gör ju sina mål i slutet av matchen. Men sen tycker jag vi tittar för mycket här. Ja,
Två helt olika. Men vi ska kolla andra änden av tabellen nu. Ja. För nu ska vi prata guldstrid också. Och vi skickar upp schemat för de lagen som har möjlighet att vinna SM-guld. Och som sagt, det känns ju ganska kört för Häcken. Som man kollar primärt på Malmö och Elfsborg. Elfsborg som ni alla tippade trea. Ja, de har fortsatt. Det gjorde vi. Det kanske rent av mentala skäl att de skulle kollapsa. Att de skulle få den här choken. Men det jag vill säga med Häcken, som jag vet du och jag hade etta. Det är att vi pratade mycket om att vi visste att, att de skulle förlora Traoré, de hade förlorat Sadik, Larsen hade gått. Och vi, man, alltså, man förstod inte vad Larsen är. Han, var helt alltså, han drog ju direkt efter, alltså, direkt efter våren. Häckens alltså, uppe, ja. Han var ju bästa alltså, som alla som spelar allsvenska fantasy vet ju, Larsen var ju guld. Och han var ju bäst i serien i våras. Men vi pratade ju mycket om att de ändå hade värvat vet, Abdul, eller Ishak Abdul Rashak och de tog in Lajoni, de tog in Christic och de hade ju Ola Kamara och sen skulle Simon Gustafsson tillbaka in i det här systemet. Men sanningen är ju att du pratar nyförvärv i bottenstriden som har gjort skillnad. Att liksom de lagen i botten som har gjort bra värvningar, de är inte i botten på samma sätt längre, AIK och Göteborg. Så här. Häcken är ju tvärtom tyvärr. Alltså, Jävlar vad de har satt värvningarna i Häcken alltså. Nej. Jo, det har de ju. Sluta. Christic är jättedålig. Han gör ju ingenting. Ja, men tänk på vilka spel de har tappat. Abdurrasak alltså, har sett han spela. Han är inte heller toppen. Ja, men det är det, du hade ju de etta för att de värvningarna skulle vara bra. Det är bara Lajoni som har fungerat. Ja, men jag tycker inte att det är nyförvärven som har gjort att de ligger där de ligger. Backe. Nej, det håller inte. Nej, men jag tycker ändå att de har hanterat det ganska bra sett till vilka spel de har tappat. Jo. De har tappat två allsvenskans bästa fotboll. Tre kanske. Men vi tre bästa fotbollsspelare tappar dem. Men du och jag... Vilka syftar du på då? Ja, men Traoré. Hur skulle du då tro att de skulle vinna guld? Mm. Exakt. Vad sa du? Jag tycker Häcken är det bästa laget i serien. Jag tycker de är bättre än Elfsborg. Jag tycker bättre än Malmö. Jag tycker det är dåligt att laget som möter Elfsborg match efter... Jag tycker att motståndarlagen har börjat bli bättre på att hantera Elfsborgs spel. Ja, det är Kristoffer Lund och Uddenäs. Ja, Kristoffer Lund och Uddenäs. För jag vet att du då... du kritiserade ju oss för att du sa hur ska de hantera Europa samtidigt. Varför jag trycker på nyförvärden, det är för att ditt och mitt argument mot Jesper var då att ja, men de har gjort så bra värvningar. Alltså, då kom Christic, han hade precis gjort vet, de här typ 2-3 målen i Europa-kvalet. Och man tänkte så här, oh, han kan ju ersätta liksom Traoré och Jeremejeff och allt som har lämnats efter sig. Och vi såg Lajoni tendensen, men sanningen är Christic har inte varit tillräckligt bra. De saknar fortfarande nya. Ola Kamara vet jag inte ens om han är kvar i Göteborg. Simon Gustafsson har ju inte kommit tillbaka och blivit den där spelaren Nej. Som man trodde. Och Abdul Rashak, alltså... Nej, han har inte alls hittat i det där systemet. Och då vinner de inget. Nej, jag tycker snarare att Samuel Gustafsson och de här spelarna som varit med inte tillräckligt bra. Blivit lite bekväma, slöa. Alltså det är inte... De släpper in billigare mål. Fokus på Europa också. Ja, det är ju de roliga matcherna. Och svårt balans. Det blir så när de har vunnit förra året. Ja. Sen ska jag addera så här att Elfsborg har ju Göteborg borta i omgång 28. Vilket är stor skillnad mot att möta dem hemma. Och det är en tuff match. Men jag tror att Elfsborg kommer få jobbet mot AIK redan nästa. Men om vi ska säga här hur det går. Det är ju bara att drömma om att det blir en avslutande guldmatch. Och det borde det ändå bli. Sen vet vi inte om Malmö 1 eller om Elfsborg 1 i den. De ska byta plats för de möter gå hemma och blåvitt borta. Precis. Men jag kommer ihåg att det jag sa om det här, alltså att Elfsborg är tre, det är inte så här att Elfsborg kommer tappa. Alltså det hade, jag var inne på att det kan skilja sig en poäng mellan de tre lagen. Så, ja. Och nu är det ju snarare Häcken som har tappat och de kommer inte ha något med den här guldsidan att göra. Men däremot tror jag att Häcken absolut vill jävlas med Malmö i omgång 29. Ja. Där tror jag att det är en match där de vill... Jag tror att alla i Sverige vill ju att Elfsborg vinner det här guldet. Och Häcken kanske kan ha häng på en andra plats. Det vet man ju inte. Nej, men Häcken som har tagit sig till Europa och allt det där. Alltså, den matchen, alltså just Häcken-Malmö där näst sista. Det kan ju handla om så mycket pengar alltså i framtiden. Alltså, vi pratar liksom om Champions League-kval eventuellt för Malmö då de kommer etta. Så det är klart att de vill tvåla dit. Men det enda jag vill är bara att sista matchen är i Malmö ska leva. Och det pekar ju det mesta på. Ja. Det vore ju kul för en sån... Vad är det för händelse? Ja, men det vore ju så kul för en så jävla usel säsong det har varit i Allsvenskan. Ja. Att det får en sån avslutning i alla fall. För det har faktiskt varit en dålig Allsvensk säsong. Få spelare som verkligen stuckit ut. Få lag som verkligen stuckit ut. Mm. Det är laget som imponerar. Det tycker jag är Häcken. När de kanske spelar är som första gången Borås Arena är full då, den här säsongen. Men jag tycker att Häcken är det laget. Jag tycker Elfsborg imponerade i våras. Nej, förlåt. Ja, det är på sista matchen i Malmö.
Ja, den är i förlåt. Mm. Ja, nej, helt rätt. Sorry. Kör. Men man ska väl alltid akta sig för att slänga sig ur med sånt där när man håller på ett lag som inte tillhör en toppstrid och som har varit väldigt, väldigt dåliga. Men jag håller med, det är ju få lag som jag blir väldigt imponerade. Häcken med sin höjd, men den har vi inte sett lika mycket som i fjol. Exakt. De var ju under hösten då, i fjol då, när de tog sig an Djurgården på Tele2, då bara då kommer ju maskinen börja rulla igång. Och de men vet du, man har tagit in Rolle Nilsson. Det kanske är fyra raka nollor här och segrar i ryggen, va? Det, men jag tycker det är ganska talande när man sitter och tittar på Allsvenskans skytteliga. För att även om målen inte är allt. Så att Isak Kristelin leder den på 13 mål. Ja. Känns som att han har gjort en ganska dålig säsong. Alltså, det måste tycka att man kan ju säga att första fem typ. Ja, men han var steket i början. Traoré är två. Det är ju två spelare som inte spelar Allsvenskan längre. Nej, precis. Traoré är två spelare inte längre. Jeppe Ockels på 11 mål. Han har gjort en bra säsong. Sen har du Sebastian Anasi och Viktor Djukanovic. Djukanovic som inte är en startspelare för Bayern. Som bara hoppar in. Nej, precis. Nej, men jag måste säga det. Om guldet, då kommer vi ha de tre stora besvikelserna och de tre stora fiaskorna i Allsvenskan kommer vara AIK 1, Malmö 2 och Göteborg 3. Nej. Malmö med den plånboken som de har öppnat. Som har sett varje år. Det är ju, nej, det har, är men, nej, men där har du fel, Fabian. Att det har spenderats på en nivå som saknar motstycke i Malmös historia. Mm. Och de har pekat ut den tränaren de vill ha, som är nummer ett i det här landet, anser alla. För det var därför de tog honom. Och sen har han fått bygga sitt lag precis som han vill. Ingen Europaspel heller. Inget Europaspel. Det är helt otroligt svagt. Och synnerhet nu när alla tre Stockholmsklubbar, för de har ju alltid varit med där uppe och jävlas lite. Något av dem eller alla tre. Nu har inte de varit tävlingskompatibla. Det är katastrofalt om Malmö FF inte tar det här guldet. Det är ett superfiasko. Du menar exakt alla... Sen är det ju så här, Rydström gör ju sin första säsong, så att det spelar ingen roll för hans framtid. Eller jo, det kommer ju, det, man är missnöjd med säsongen, men det är ju inte tal om sparken eller så, utan det är, han ska ju få bygga över tid och Malmö kommer att skörda framgångar med honom och bli ett bättre fotbollslag. Men i år så är det en besvikelse om man inte tar guld. Men det är inte samma tack på alla investeringar de har gjort, att de har spenderat mycket pengar på nyförvärven. Det känns ändå som att de har träffat mycket rätt på nyförvärven. Alltså nyförvärven har varit bra i Malmö. Mm. Nästan de viktigaste spelarna. Mm. Busanello, Cornelius, Taha, Vecchia. De har ju varit liksom bärare. Det är väl mer kanske de nya som inte riktigt de har fått träff på Jonsson. Jonsson har inte varit tillräckligt övertygande. Han var jättebra ju såklart. Men, och sen så tappar alltså, de deras lagkapten i AC också. Ja, det finns väl förklaringar och Hugo Larsson ut i somras. Men man måste ju ändå, man måste våga kritisera Isak Kristelin lite här. Ja. För att alltså... Som har lägen han bränner. Alltså, ja, han kommer ju knappt till lägen längre. Han touchar ju knappt bollen i matchen. Alltså, jag menar så här, han ska det, passa på bollen. Som han leder skytteligan. Ja, men det är helt sjukt. Jag vet, när Jonas, alltså, han gjorde säkert mål här för 3 omgångar sedan mot Degerfors. Men ja. Alltså, det är inte... Nej, det då är det så här... I början av säsongen, då var det ett Malmö som vann på just hans små tappings. Alltså, vi minns kanske så här, BP borta och du vet... Det var ju märkliga matcher de vann när de vann typ på övertid och sådär. Men han har inte levt upp. Och det är ändå... Ibland så känns det som att de spelar utan nia. Men de ligger fortfarande där i topp. Alltså, du vet, han har inte alls varit bra. Han tjänar mest i hela Allsvenskan. Hans senaste mål var när han satt en straff mot Blåvitt, vad jag kan säga. När det blev 2-2 där. Mm. Men han hade ju, det var ju talande läge där nere i Kalmar. När han får ingen så bra chans och väljer att släppa tillbaka den mot, istället för att avlossa. Och, dåligt självförtroende. Så, ja, jag förstår honom dock att han ser en medspelare komma i rätt vänd mot mål att släppa tillbaka. Sen blir det optimalt. Men... Det var läge att bara avlossa också. Sen vet man inte vad det här beror på. Han står typ på mållinjen och ska passa tillbaka. Alltså, det är svårt att veta. Du vet, han har bakom sig liksom Nanasi, Vecchia, Taali. Det är ju tre spelare som... Ja, men vilket lag de har. Alltså, det känns som tre som skulle kunna leverera rätt bra bollar. Och Kassin Holverberg i smeten. Så det känns inte som att det är någonting bakom som liksom inte heller har funkat. Men nu, alltså... Jag tror inte han nuddar bollen i boxen mot BP. Alltså det är så här, jag vet inte, han är inte riktigt där. Och då ligger ändå Malmö i topp. Om de får igång hans sista 4 matcherna. Oj. Men Elfsborg är ju ett... Alltså, jag skulle säga att Elfsborg inte är imponerade. Har de gjort, för de tycker jag ändå är ett väldigt... Men det snackar om att kasta om ett lag också. Vad de har tappat den här sommaren. Alltså jämför med Häcken och Elfsborg så har ju de försämrats. Mm. Alltså Elfsborg har ju tappat... Römer, Lagerbjälke, Bernhardsson har varit skadad, Ondrejka. Det är enorma tapp ändå, så det är inte konstigt att de går ner sig, men de orkar ändå hänga kvar här nu.
Sen får vi se. De är ett lag. Alltså, ja. De är så här, tar man bort Röme, han är en roll, men då får man in en annan som gör ett liknande jobb. Organiserad. Du har liksom, ja, så här lite fula tacklingar. Sen spelar de på samma sätt i tiden. De spelar inte med så stor risk på egen plan, halva. Bollen är liksom, om den är raka. Men de gör ju samma sak varje match. Och är väldigt... Men det har väl alltid varit Djurgårdens framgångsrecept, att alltid göra samma sak. Ja, Häcken är också ett sånt lag som alltid är Häcken. Tycker det, det tycker jag är en styrka för ett lag. Sen kan, kan man säga till motståndaren att det här ska ni kunna hantera, men det är inte så lätt när... Kanske inte, men det är mer kanske att man ger Elfsborg. Alltså man har, eller så är Elfsborg som är saker bra, men de har ju varit så här hänsynslösa och väldigt snabba när de vinner bollen och ställer om. Är inte värvningen av Simon Hedlund en av de värvningar på många år som har gått mest under radarn? Mm. Alltså jag tycker inte att det är... Jag hör inte... Fint spelare. Han var bra. Men sen med den karriären har spelat Union Berlin och Brönnby och så kommer han tillbaka 30 år gammal. Det är ju en bra ålder. Vad sa du? Han gjorde väl mål sist? Han gjorde mål sist mot BP. Men jag håller med dig. Alltså verkligen. Och väldigt så här, Elfsborgs i det spelsätt. Alltså de vill ha snabba yttrar, löpmeter. Han är lite en annan typ. Lite det här... Alltså en bild man har av Elfsborg som man också fortfarande har i år, det är ju de här. De är ju väldigt offensiva, roliga att titta på. Så här. Men, alltså, nej, men, alltså, det är en bild man har haft av att de, så här, det är ett lag som gör 2-0, då går de ju för 3-an. Alltså då går för 4-an. Men jag tycker faktiskt i år... vilket organiserat försvarsspel. Alltså, de är, alltså den där, jag tycker den där backlinjen är suverän med liksom Holmén, Larsson, Hult. Jag tycker Lagerbielke var en viktig del av den där backlinjen. Alltså, han, jag tycker de har gått ner sig sen han försvann, men jag tycker inte det är konstigt när du byter ut en mittbacksgeneral sådär. Så att vi får se här nu. Nu har Elfsborg 57 poäng, men de sett de senaste omgångarna ska ju inte vara serieledare. Och de har ett ganska jobbigt schema. Degerfors ska de ju slå på hemmaplan. Men övriga tre motståndare är ju tuffa för dem. Mm. För det, alla de här fyra lagen har de spelat för. Men Degerfors är väl det klart sämsta laget då. Mm. Vi ska ta en kort paus. När vi är tillbaka då ska vi köra ett segment som vi kallar för tre snabba. Mm. Och då så kommer Kalle skicka upp några påståenden som man snabbt ska ta ställning till. Så jag kommer ge er varsin tavla. Så ska ni bara skriva ner och så får vi se vad de andra har svarat. Och så diskuterar vi därefter. Och sen så ska vi avsluta med lite quiz. Så vi är alldeles strax tillbaka. Vissa investerar ju i konst. Jag har valt att investera i minnen. Här har vi gräs från Highbury. Butchers bandage. Det är fortfarande klibbigt. Regnvatten från Stoke. Mm. Gassas tuggummi från FA-cupen 91. Oh, fotsvett och tigerbalsam. Tre snabba kallar vi alltså det här momentet idag. Nästa gång kanske är fem snabba. Vi får se hur det flyger. Men som sagt, skicka upp ett påstående på tvn och så ska vi ta ställning till det. Jag har ingen tavla. Jag skriver någonting här på datorn så får jag vända upp den. Jag försöker lösa det på något smidigt sätt. Och Kalle, vår redaktör... skickar upp första snabba här då. Vem är Premier Leagues mest underskattade spelare? Oj, oj, oj. Oj, vad svårt. Jävligt alltså, kul fråga. Men, men som man känner direkt, jag behöver mer betänketid. Jag har så dålig koll på vilka som är underskattade. Men tack på att jag konsumerar inte media så mycket. Ja. Men... okej. Okay. Vänta då, vänta då. Men det är så kul på momentet tycker jag. Det roliga här blir väl att man kommer komma på något som bara drar. Kasta bara upp något. Okej, okay, då får du börja som då. Ja, men han måste skriva så får vi vända alla samtidigt. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Ska vi vända samtidigt eller? Ja, vi kan vända. Vad har ni skrivit? Okej. Okay. Jag har skrivit, Alvarez, Ben White, John Stones, Martin Ødegaard. Mm. Fyra olika. Alla de här är bra alternativ. Och då är, han är inte överskattad. Han är inte underskattad. Jo, det tycker är jag ju en av världens bästa spelare. Jag tycker att folk pratar om John Stones som en av världens bästa. Jag följer inte, jag konsumerar inte mycket engelsk media som ni gör, men, jag... Det coola med John Stones är att han klev in från Everton som ett träben i City och man har utvecklat honom nu att han är viktig för liksom, det kreativa i... Ja, han kan spela 10, han kan spela... Ja, men jag menar inte att John Stones... Det är väl, så är det väl diskussioner med alla här, får de här tillräckligt mycket rubriker. Men det kanske din gubbe får väl minst rubriker och han är jävligt bra, Ben White. Jag tycker det är ett bra alternativ. Mm, jävligt bra spelare. Alla
Alvarez får ju också... Ja, ja. Alltså, jag tycker, alltså, kan man... inte säga emot någon här. Du letade ju bara, vad är det mest oklara namnet som jag kan? Jag kan ju ha högerback. Nej, men här är en, jag gillar hur han, alltså, jag tycker han är grym. Jag håller dock med om att det är ett bra val. Mm. Julian Alvarez. Nej, men alltså... Ja, men så här. På väg att bli skattad känns som. Ja, ja, lite så. Så på den vägen är han. Men alltså, ser man rätt, alltså, i jag tycker så, om man kollar över Citys i Citys trupp överlag, så tycker jag att det här är en av de mest kompletta fotbollsspelarna som finns. Jag tycker han är en av de mest kompletta fotbollsspelarna i världen. Och där tycker jag inte många pratar om honom. Det är många andra. Det kanske kommer en andra fråga. Jag ska inte kasta upp andra namn här. Men det finns andra som får mycket mer cred i Manchester City, där jag tycker att Alvarez är en bättre spelare. Så jag tycker att han är underskattad i sättet hur komplett han är. Vilka pratar om John Stones som världens bästa mittback då? Nej, det säger ju ingen. Men är han världens bästa mittback? Det vet jag inte, men han borde vara med i skolan. Om du skriver att han är underskattad, så tycker du ju att han är en av världens bästa mittbackar. Det tycker jag definitivt. Jag tycker att Martin Ødegaard är en ruskigt bra spelare. Ja. Och att han är liksom, han är kapten. Norges bästa fotbollsspelare. Ja, men jag vet inte om han är så underskattad. Jo, men alltså, jag såg någon statistik på att så här, flest poäng senaste... Alltså, han är ju inte ens sedd som en poängspelare. Och ändå gör han fler poäng än Bukayo Saka senaste... Då säger jag så här i den diskussionen då, Martin Ødegaard. Tycker du att det är den bästa playmakern som du någonsin har sett? Vad sa du? Tycker du att Martin Ødegaard är den bästa playmakern du någonsin har sett? Nej, sa du då. Jag är så du är jättedum här nu. Ja. Säg nej, för jag kan komma på 20 som är bättre. Men är Erling Braut Haaland den bästa avslutaren du någonsin sett? Nej, jag tycker inte. Det tycker jag att det är. Det tycker jag det. Mm. Men där tycker jag att det är en skillnad mot Alvarez. Alltså att jag tycker att Haaland är världens bästa avslutare. Fanns ju en ganska bra spelare i Real Madrid i några år som kunde nicka, kunde ha benet här uppe. Det kryffs ju Haaland också, men ja. Jag tycker Ronaldos... Haalands mål i torsdag var väl typ precis det han gjorde. När Menade du Cristiano Ronaldo? Ja. Va? Ja. Men Cristiano Ronaldo är en mycket mer komplett spelare än Haaland. Haaland är en avslutare. Jag vet inte, det är så svårt. Jag skämtar lite också. Men jag tycker att han är så underskattad. Då går vi igenom till nästa. Nej, där är det fel. Vi går till nästa. Det kan bli bra skattad. Alla fel, gör det. Nästa snabba fråga. Vilket är allsvenskans bästa lag någonsin? Det är många som har känner så här, jag behöver betänka tid. Någonsin, jag får ju ta den tiden jag har levt. Ja, precis. Fan vad svårt. Jag har lite bubblor. Precis. Vi kan inte, ingen av oss upplevde ju Göteborgs historisk tid. Nej, okej. Okay. Då kan vi vända då. Okej, okay, vi kör då. Ja. Plus. Ja, eller streck eller vad man ska. Ja, bra. Bra. Det där är bra. Jag hade den. 2022. Ja, just det. Det är 2023 nu. Vad tänkte du? Jag tänkte som 2022 nu. Vad bra att du hänger med. Det där är ingen dålig shout, tycker jag. Nej. Jag tänkte lite Norrköping 15-16 också. Tyckte jag var... Ja, var riktigt bra. Men du har skrivit Malmö 2014. Du har skrivit Malmö 2014. Ja, du har skrivit AIK 98-99. Du har skrivit Malmö 14. Och jag har skrivit Häcken 2022. Ja, men alltså jag tänker slash liksom Champions League-laget här... Genom att man tog sig till den där gruppen. Sen så här, man stod upp bra mot väldigt bra lag. Så var det på 99 då? På hemmaplan. Ja, det blir 99. De vann ju guldet 98. Men det var inte samma lag. Alltså det mest populära valet är väl att gräva där i Djurgården tidigt 2000-tal. Det som säger lite emot det där. Det är, jag hade AIK vunnit guldet 99, vilket man ju blev rånande på visserligen. Och tagit sig Champions League, så är det ju väldigt mäktigt. Ja. Då är det ju... Mm. Jag vet, men jag tycker bara det är laget. Vi går ju nämna Djurgården 0-2 där, men det gick ju inte så väl i Europa sen. Fast de var nära att slut partisanen då, som ändå slut Newcastle. Vi gör det som Malmö gjorde 14. Ja, jag håller med. Men alltså grejen med Häcken, det var länge sedan man kände att lag var så överlägsna. Mm. De slaktade av svenska. Ja. Där kan jag så här, sen deras Europa i stora nu, men alltså det var länge sedan man kände att de här går inte att vinna. Och de kom lite från ingenstans. Säkert tycker jag så här, Norrköping var 14. Eller 15. Då tycker jag det var ganska bra konkurrens. Alltså AIK är ganska bra det året. Göteborg var bra det året. Absolut. Så, men jag kände inte att jag kunde svara typ Djurgården 02 för att jag inte upplevt det själv riktigt. Nej. Så jag vet ju att det är många, när den här typen av rankning görs så är det ju ofta Djurgården typ 02 som hålls som det bästa. Men Häcken var ju som överlägsen. Och då var ju också konkurrensen ganska bra. Både Djurgården och Bayern var ju riktigt bra förra året. Ja. Ja. Ja, så.
Ja, då hade AIK ett bättre år också än i år, får man säga. Ja, fast det var ja. Ja, okej. Okay. Nästa då. Sista snabba. Vem hade vunnit flest Ballon d'Or om inte Messi och Ronaldo hade funnits? Åh, herregud. Synd att han vann. Jaha. Det är alltså en sfera man tycker har fått för lite shout. Alltså, de spelade ju fint samtidigt, så att, men... Ja, det måste ju ta någon som har spelat samtidigt också. Svårt. Ja, det är inte lagen. Svårt. Man måste ju få tänka lite. Svårt. Nu pratar vi... De här höll på jävligt länge, alltså. Fan, det är många år man måste tänka, vem var bra alla dessa år? Man kan ju shouta en någon spelare som var bra i 2 år, men det ska ju vara någon som har varit bra... Du vet, just du är helt still i mitt huvud om vilka årtal vi pratar om. Ja, precis. Så Zidane, jag förstår inte att Henri inte vann flera gånger, men han tävlade inte mot dem här, så det var ju några andra som var bättre. Ja, vi kör. Ja, vi kör. Ja, jag har inte skrivit. Neymar har du skrivit. Ja, jag har inte hunnit skriva. Du får skriva någonting om du kommer på någonting. Ja. Suarez. Ja, jag var inne på honom också. Ja, Suarez är bra. Det där. Leva, skriver jag. Ja, mitt resonemang var att om inte Ronaldo hade varit i Real, om man hade Champions League och Messi inte hade varit så hade Bayern München bara prenumererat på titlar och så hade Leva varit den som hade varit viktigast. Och så ja, det är bra tänkt. Hade han plockat hem det varje år. Jag var inne på så här Xavi Iniesta först, men de hade inte varit lika bra för de, om inte Messi hade funnits. Ja, det var lite så Suarez hade dock varit lika bra i Barca. Exakt. Han var ju helt brutal i Liverpool. Ja, det hade han nog kunnat lösa ändå. Vad vill du säga? Alltså jag är fortfarande still i mitt huvud. Jag gillar det där. Zlatan då? Det var det jag tänkte göra från början. Men Neymar är ju den som har dominerat flest fotbollsmatcher. Under de, om man tar 10-talet, förutom de här. Alltså, lite för länge, va? Vad sa du? Lite för låg lägsta nivå. Men här, här kommer kul att gå in och se chattens shouts. Alltså, kanske bor man i mitt huvud står det helt stilla. Jag kan inte komma på en spelare. Så Zlatan, han förtjänar ingen jävla Ballon d'Or. Men det är frågan om det är Kylian Mbappé som kommer prenumerera på dem nu framöver. Eller om det blir norrmannen. Ja. Eller om det blir någon annan. Ja, du har ju bra. Bellingham. Ja, det är Jude i och för sig. För det beror på om Mbappé vinner EM och sånt. För att liksom slå alla rekord och vinna Premier League och Champions League. Det räcker ju inte på Holland. Så han måste ju liksom vinna något mästerskap med Norge också. Ja, exakt. Och det kan bli jävligt tufft. Han måste ju vinna VM-guld med Norge också. Men det kanske han gör. Mbappé skulle behöva börja med att vinna VM-finalen, va? Han gjorde inte tillräckligt. Exakt. Ja, kul. Roligt. Ja, det var roligt. Ja. Man hade ju hunnit 5 snabbt. Guden är ju verkligen en... Vass redaktör. Ja, en Ballon d'Or redaktörskapet. Men vi ska avsluta programmet med lite quiz. Och då har jag är inte med här och tävlar för att jag har förberett tillsammans med Kalle. Och du Jesper har ju skickat ett spel till oss här på redaktionen som heter väl Immaculate Footy. Ruskigt kul. Ja, som det är Petter Landén som jag vill hylla här då. Det är okay. Han som har fått in mig på det här. Mm. Och det är, man ska följa det Twitterkontot för varje dag klockan 3 så släpps det en ny bingobricka. Grid som de kallar det. Ja, just det. Och där man ska då... Ja, du får berätta. Det är du programmerare. Nej, men det är ditt spel. Men, så han har gjort alla de här. Det är bara att det är bara googla på Immaculate Footy om man skulle vilja spela. Då. Men det är som du säger, det är en bingobricka och det är klubbar. Och då ska man para ihop. Man ska sätta en spelare som har representerat de två klubbarna på rätt plats. Helt exakt. Man får inte ta samma spelare i flera rutor. Är det där som ser ut som luffa schack liksom? Ja, precis. Ja. Och vi ska köra det nu. Vi ska köra det nu. Ska vi göra rutor? Jag har snickat ihop 2 stycken själv. Ja, kul. Okay. Och jag har dubbelkastat att jag vet att det finns spelare i alla rutor. Mm. För det vill man ju göra. Sen har jag inte koll på exakt hur många det finns. Snickigt det måste vara lite, eller? Det var ganska kul. Jag gick lite på magkänsla. Jag har inte gjort världens research. Men jag tror att det kommer bli lagom. Ja. Och sen har vi regeln också att om vi tar samma. Ja. Om vi till exempel har... Nu får du ta någon. Engelsmän i Real Madrid och alla tar Bellingham. Ja, då får ingen poäng. Nej, precis. Man måste vara unik för att få poäng. Ja. Ja. Trevligt. Och så är det i det här spelet som jag och Axel spelar, då är det som så att då tar man en spelare som får valt. Mm. Så får man ska ha så få poäng som möjligt. Då räknar man procentuellt. Så tar man Zlatan under PSG och Milan, då får man ju väldigt hög poäng. Ja. Men tar man en doldis så får man... Titta vänligt också. Tittarna är med. Mm. Ja.
Så ni kommer få 2 minuter på er. Det är bra. Här i tidskast är det inte på det spelet. Nej, där kan man sitta och tänka länge. Ja. Okej, ska vi göra rutor här eller bara skriva ner? Ja, gör rutor. Det är 9, va? 9 stycken rutor, så ni får själva förstå hur många streck ni behöver dra. Men det ser ut som att Sabri är på rätt väg i alla fall. Ja, Fabba har dragit 3 streck. Nej, det är inte rätt, nej. Det är ju 1 här för mycket, herregud. Ja, men får man inte göra... Kan man inte göra fler försök, skulle jag? Bra att du inte försöker rädda upp det. Addera några extra rutor av någon jävla anledning. Jag kommer förstå vilken ruta jag ska... Ja, du kommer förstå. Precis, nu börjar vi hitta något där, Fabbe. Det räcker. Jag är stressad, kör nu! Snyggt. Okej, här har vi våran... Du får inte luta dig framåt nu. Då börjar vi med den här då. Och då har ni IFK Göteborg, Djurgården, AIK där uppe. Och så har vi Bundesliga, Danmark och Jupiler Pro League, vilket är den belgiska ligan. Och Danmark, då vill vi ha en dansk spelare. Så att till exempel där uppe till vänster, då ska vi ha en spelare som har representerat IFK Göteborg och som också har spelat i Bundesliga. Ja, du måste ha olika. Du kan inte välja samma spelare i flera rutor. Yeah. Och då börjar... Vad är Jupiler Pro League? Det är belgiska ligan. Så en AIK-are som har spelat i belgiska ligan? Ja, mycket riktigt. Och ni har 2 minuter på er från och med nu. Jag måste tänka om här. Ja, men tyst. Vadå? Det där är inte bra alls, alltså, att vi inte sätter den. Nej, men herregud vad svagt. I Blåvitt som spelat i Bundesliga? En Djurgårdare som... Nej, jag har ingen aning. Här har en AIK-are som har spelat i Bundesliga. Mm. Oh, jag sjuk... Men vad heter han då? Vad heter den här... Den, jag vet inte, jag kommer få fel. För jag hoppas att Fabbe är bättre än mig. Så att han, för jag tar rätt mycket givna namn. Jag hoppas att Fabbe tänker till och tar något svårt. Sabri räknar jag bort, han har inte en chans här. Men det här är inte kul alltså. Att jag inte kan någon på AIK i Belgien. Det är helt ofattbart. Det står helt still. Vi har alltså 15 sekunder kvar. Nej, vänta, jag skrev fel ruta. Får du ändra det? Där har vi då. Ja, jag missade. 2 minuter. Då får ni lägga ner era pennor. Ah, jag har ju missat på 3 rutor. Fan, vad starka ni bara. Jag har missat 1 ruta. Okej, okay, men Jesper, vi börjar med dig då. Vad har du skrivit? Ja, nej, men i Bundesliga i Göteborg har vi han Sulle. Som de tog in här nu. Just det. Sulle, eller vad han heter. Ja. Mm. Sulle kallar de honom för. Jag kan faktiskt inte uttala hans namn, men det är han... De tog in förra sommaren då med stjärnscouten Torbjörn. Det får ni ge mig rätt på, för jag kan inte ens stava hans efter. Okej, men då måste vi säga... Ja. Okej, då... Suleiman Abdullahi, som du menar. Vi måste ju vända så att han vet om han får poäng eller inte. Ja, jag tänkte fråga er, vad har ni på den rutan? Jag har vänt. Och ska vänta ni båda? Båda, jajamän! Då har vi 1 poäng till Hoffman. Viktigt. Han är ändå så får poäng då. Då gör du ett kryss. Nej, jag fattar. Nej, du är inget kryss. Sen har vi då... Vi fortsätter i Bundesliga då. Fredrik Stenman. Vilket Leverkusen. Vart pratar vi? Vilken ruta? Djurgården. Där har inte du skrivit något. Nej, jag har inte skrivit något. Där skriver jag Sören Larsen. Bra, Fabbe! För det här honom har jag sen. Då har ni bort ett poäng. Ja. Sen har jag Nils-Erik Johansson. AIK i Bundesliga, ja. Vad har du där då? Jordan Larsson. Obasi. Mm. Poäng till alla. Nej, Jordan Larsson, vem har han spelat för? Schalke. Fick han spela? Ja, Jordan Larsson spelade ingen roll. Johan spelade. Och då fick jag spela. Fick jag har sett det, Jordan Larsson spela Schalke. Nej, han tillhör en A-trupp. Men var inte det Schweite? Nej, det var ju Bundesliga. 11 matcher. Ja, men Schweite. Sluta nu. Nej. De åkte ju ur Bundesliga. Nils-Erik Johansson hade jag. Ja, precis. Poäng till alla. Obasi. Ja, bra. Fick alla 3 poäng. Okej, Danmark då. Eller danskar. En dansk som har representerat Blåvitt. Lasse Vibe. Fan, jag letar. Lasse Vibe. Nej, jag har ingenting där. Kim Christensen. Bra, ja, Fabbe. Keepern, ja, som flyttar stolpar. Ja. Det är det han är känd för. Den var övertygad om alla skulle ta Vibe. Sen har vi Sören Larsen, har du skrivit. Ja, det... En dansk som har representerat Djurgården. Nikolaj Agger.
En gammal legend. Daniel Aggers kusin. Han spelade för ett halvår i Djurgården. 2011. Han gjorde ett mål. Trelleborg hemma. Så du var fan din kunskap. Lång kille. Ja, men då får jag, vad finner du då, Sabri? Nej, jag skriver inget. Du är ju katastrof här nu. Det är jag väl inte. Jag kommer ju få poäng på alla andra, för jag ser att jag skriver något. Och danske gnaget. Jakob Haugard. Ja. Målvakten. Tyckosen. Fischer. Jag var rädd att många skulle ta Tyckosen. Där får vi alla poäng då. Ja, där får alla poäng. Spelade du match i förrgår? I Belgien då. Du har varit Benjamin Nygren. Ja. Mm. Vad har du svarat? Engvall. Han har ju spelat både i Göteborg och Djurgården. Ja, men vi sa att du inte får välja samma spelare i två rutor. Samma. Varför det? Det sa vi flera gånger. Ja, du får inte välja samma spelare i flera rutor. Nej, men det har inte jag hört. Ja, då är det för dåligt. Vi kan inte göra mer än så. Nej. Jag skriver Nygren också. Då får han en poäng. Ja. Nej, ja. Ingen av oss får poäng. Men... Fan oss! Ja. Jag får ju en poäng för någon Engvall. Ja. Båda. Nej. Då har vi en djurgårdare i belgiska ligan då. Erik Berg. Fredrik Stenman. Det är jävla dåligt att jag inte får poäng för Engvall. Jag skriver detta. Jag är helt övertygad. Och sen har vi AIK då. Och där blankar du. Jag blankar det. Jag med. Det är konstigt att du skriver Fischer på danskar i AIK. Ja, jag skrev inte Fischer på belgiska ligan. Men jag får inte skriva samma namn på två. Just det, det var därför. Ja. Fischer i alla fall. Jag kommer inte på någon annan dansk i AIK. Jag sätter ju i alla fall alla AIK. Det gör ju inte Mr. AIK. Testa stör här. Så det känns ändå starkt. Jag har förträngt honom. Viktor fick ingen AIK. Men det är klart att du satt alla Djurgården. Nej, men jag fick 7 poäng. 7 poäng. 6 poäng. 5 skulle jag haft. Nej, 4. 4 poäng. Och vänt, varför skriver du vänt? Du som kan så jävla många spelare. Varför tog du det mest uppenbara? Vi har skickat fram några namn här bara som jag har inte varit stöddig mot någon här. Så får jag vara. Kristoffer Olsson också där till exempel. Vi har, här har ni några till förslag. Koncha! Koncha! Koncha är boschen. Välja. Ja. Ja, men kul. Jättebra gjort. Det var svårt det blir snabbt. Speciellt under tidspress. Jag hade ju grävt fram någon i AIK om jag hade suttit på den gamla. Jag får till då. Men en till. Jag får lite panik där, men jättebra. Det var lagom nivå. Ja, alltså, några är ju lätta och det ska det ju vara. Ja. Men då vill man ju också som... lyssnar man inte som Sabri, då tar man dem på två ställen. Nej, Axel, du är en klippa. Tack. Men det är lite som det här vi pratade med Janne Andersson. Man måste liksom göra sig förstådd för den här nya generationen. Då måste man förklara 3 gånger. Ja, jag är ledsen att jag borde ha tagit ett svar till. Men jag nu är du med. Jag snabbt ju tänkt hur många rutor det skulle vara. Hur man skulle sträcka upp det här. Ja, men nu kör vi. Nu kan jag regla. Nu är det inga svenska klubbar med. Nu går vi internationellt. Och Fabbe ska dra nya streck bara här. Men... ja, just det. Du gör så. Ja, Fabbe, det gör jag också. För att jag vill kunna skriva lite. Symmetriskt. Ja, du har gjort en liten... Ja, jag gjorde det. Bra. Då... Du måste backa, Fabbe. Det kommer här också. Så. Då skickar vi upp nästa grid. Oh. Då har vi 2 minuter här. Jag ser ingenting. Barcelona, Manchester United och Argentina. Då vill vi ha en argentinare då. Och så har vi Marseille, Milan, Bayern München. Vad elakt du är där. Vad elakt du är där. Vad menar du? Nej, du har tagit... du har gjort det bra. Du är elak och har gjort det bra. Okej. Då ska vi se här. Nej. Mm. Och Sabri, här får alltså inte skriva samma namn efter 2 rutor. Alltså det är alltså en spelare som har representerat båda de här klubbarna. Ja, och precis. Och där, du har ju en argentinsk flagga också. Då vill ha argentinare som har representerat Marseille, Milan och Bayern München. Alltså inte samtliga, men en spelare varje rutor. Alltså det står ju helt still här igen. Varför får man sån stress här? jag blir jätte stressad. Jag ska sluta prata med dig så du slipper... Fabbe, jag kommer ta de självklara namnen, så var lite svår du. Ja, det står ju inget i regelverket om att man inte får samarbeta på det sättet. Nej, faktiskt. Då ska vi se, den där är ju lurig. Nej, jo det är den. Nej, det är den inte. Nej, jag är stolt. Jag känner stolthet över den. Då ska vi se här. United Milan. Fabbe tänker så, det knakar. Nej men jösses. Fem sekunder. Sen får du inte skriva något mer. Där. Satana. Nej, det är jag missade 3 igen. Det är så svagt. Jag missade 2-3. Ja, vi kan gå till här hållet då, den här gången. Fabbe, vad har du skrivit? Vi går upp till vänster. Ja, jag chansar med Julie, okej. Okay. Vad du skrivit? Aubameyang. Monaco, så jag tar ju en poäng där. Auba. Ja. Jag tror Laurent Blanc. Ja, tänkte. Vad var det Barcelona? Ja, det var. Ludovic Gili är
inte rätt, för han har inte representerat Marseille, men han har representerat Barcelona. Och Laurent Blanc ska vi kolla upp. Auba är ju... Korrekt. Det behöver inte kolla upp. Men, han var till Barcelona. Just det. Men han var till Marseille. Ja, men det är korrekt. Ja, vad bra. Blanc är rätt. Mm. Och jag skrev Blanc. Men det hade du inte fått rätt för. Nej, just det. Du hade ju inte fått poäng. Nej, det är sant. Du, Fabbe. Mm. En som har spelat för United och Marseille. Gabriel Heinze. Ja. Det tror du också. Kom inte på någon. Ja. Heinze, ingen poäng. Ah, viktigt, det är så viktigt. Fanns ju bara en. Ja. Och vi har facit som vi ska gå igenom sen då. Och en argentinare som har spelat i Marseille. Nej, blankt. Lopez. Lopez. Nej. Nej, men det spelar ingen. Han säger ju han som spelar jo, men han, vi, Lisandro han, Lopez, som spelar i Racing. Okej, okay, Lisandro Lopez, då får vi kolla. Ja, men det är lugnt. Men det lät som att du bara skickade dig Lopez. Men det borde man inte göra ändå, eller? Du måste kunna... Jo, men han är Racing. Heter han Lisandro Lopez? Diego Lopez. Han heter Lisandro Lopez, men han har inte representerat Marseille. Claudio då? Den gamla Lazio Claudio när han vann i Marseille. Just han var i Lyon. Jag skrev Paredes. Du får gärna dubbelchecka här. Jag är lite osäker. Ja, Claudio Lopez ska först... Du får rätten då. På. Han var i Lazio. Men vad heter den här? Vad heter den långhåriga... Paredes skrev du. Ja, vad heter den långhåriga backen? Eller han är... Colcini. Är han från Uruguay kanske? Paredes är inte rätt, han har inte spelat för Marseille. Här skulle ni kunna svara Heinze. Ja, jag vet. Det vet jag. Ja. Jag vet det. Men jag kommer inte på honom på United. Nej. Marseille United. Nej. Okay. Då, jag kan säga att på Marseille United så har vi till exempel Patrice Evra. Mm. Barthes? Nej, Monaco. Barthes. Var Marseille också, eller hur? Ja. Men... Okej då. Vidare till Milan. Ja, Barca. Här har ju tagit någon som alla tar. Och vem har du där? Silvinho. Bra. Silvinho. Mm, vem har du? Ronaldo. Barca. Ronaldo. Ronaldo, ja, Ronaldo, ja. Ja, bra, jag har Ronaldinho. Ja, okej, okay, då får alla poäng här då. För, Silvinho vet jag ju att i Barca man har kreddpoäng. Jag tänkte Silvinho. Jag tänkte Ronaldinho, jag tänkte Silvinho att Silvinho har inte representerat Milan. Nej. Va? Ja, oh, det är bara stryka. Jag kan stryka åt dig. Vad hette han då? Jag vet inte vem du syftar på. Det är inte vem du syftar på, gubben. Men ingen poäng. Okej, okay, går vi vidare. Vänta. Du får fundera på vem du syftar på. Han var i Arsenal. Hans karriär var alltså att han var i Corinthians, Arsenal, Celta Vigo, Barca, City. Okej, vi har inte tid med det här. Nu går vi vidare. Bra. Milan och United. Ja, där har jag tyvärr tagit Zlatan. Fan, jag ser att Fabbe har skrivit samma. Nej! Beckham! Yes, att jag tar! Du får poäng för Zlatan i Brejvich. Ja, det är så underbart. Ibland är det lätta valet. Det är så då... Va? 3 poäng, ja. Fabbe, 1 poäng, va? Hur kan du inte ta Zlatan där? Hur kommer du ens ihåg Beckham? Han är väl ganska hett. Här är ensam, vet jag. På dokumentären. Så Argentina eller Milan, det vet jag att jag är ensam. Okej, okay, vem har du där? Higuain. De här jag har ingen aning om att han spelat boll. Higuain. Har du skrivit Higuain? Nej. Jag ser Crespo. Nej, jag kommer inte på någon. Mm. Ja, Crespo och Higuain är ju korrekta svar. Fan, att vi fel på Bex. Men sen går vi ner till Barca och Bayern München då. Patrik Andersson. Ja. Mm. Coutinho. Cancelo. Mm. Ja, det är poäng till alla. Mm. Coutinhos Bayern München-sessioner, han är med och slaktar dem 8-2, han gör mål. Han trodde att det skulle vara bra. Så här stod det helt still. Kan ni Bayern. Säga till mig vem ni har skrivit här? Bayern München och Man United. Bastian Schweinsteiger. Det är en bra shout. Owen Hargreaves. Owen Hargreaves. Snyggt. Snyggt. Jag är strikad här och på Argentina i Bayern München. Jag med. Tagliafico. Tagliafico skriver du? Ja, vad är Ajax? Ja, eller ja. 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 Nej, svår där. Den här är tuff. Ingen smalas. Nej. De Michelis är väl den som jag tror är mest känd. Vi kan skicka upp vår facitbricka här. Med namn. Alltså jag satt just av... Van Vuyten. Alexis Sanchez där uppe till vänster har man också kunnat ta. Och sen har vi ju... Resten har ni ju... Vet, ingen sa Lewandowski. Alexis hade man kunnat ta på United också. Ja. Jag vet inte om... När ni alltså, men så här, nu när det går på tid så här. Det, ibland fastnar ju en spelare i en ruta. Alltså argentiner i Bayern München... Mitt huvud bara, Pizarro, och den andra delen bara, han är inte argentinare. Så bara tänkte jag fastna på Pizarro. Alltså, det är svårt att komma ur. Alltså, det var väl jag som vann igen, va? Jag fick 4. 5. Jag fick bara för att du tog bäst. 3. Vad blev den totalskår? Jag hade 6 på förra, 11. 11, 8. Varför är jag 6? 9. 8.
9-5 Sen vet jag inte om du tog med din Engvall gång i tiden. Men det, ja, jag gjorde inte det. Dåliga och jag vann. Jag har ju lite rutin av det här också, även om det inte... Det är lite hur man ska tänka. Men ja, ja, du valde ett namn skillnad och fick ju för det. Det är ju så, det är tur också. Det är inte bara det tänkande. Jag vet att du är ute och cyklar ibland. Nej, vet du det? Nej. Vet du hur du tänker? Ja, men att du tar Ronaldinho och vi tar Beckham. Ja, ja. Kort. Ja, exakt. Nej, men alltså det är ju marginal. Nej, sluta nu. Nej, vad synd Fabbe, att du förlorade. Det var ju ingen uddamålsseger. Nej, det var ju stora siffror. Det var stora siffror. Och då brände jag den där på AIK för er skull. Ja, men tyckte ni att det var kul? Jättekul. Ja, det var jätteroligt. Ja, jättebra. Alltså, jag kan säga så här. Han har gjort det förut. Det märktes. Det kommer en här nu på Macafé. Det kommer på 20 minuter. Ja, ska in och köra den snart. Men jag vet inte, alltså, är den också på tid? Nej, den är inte på tid. Man blev stressad. Man får ju inte... Sabri kommer ju att fuska aura över sig. Det går ju att gå in och googla. Det får man inte göra. Man kan inte spela hela tiden, utan det kommer en om dagen. Ja, och sen finns det ju... Du kan gå tillbaka och köra historiska. De är ju snart uppe i 60 stycken. Aha. Jag betade av en eftermiddag där jag rev av alla. Vissa är ju asvåra. Och vissa är lättare. Men det är väldigt kul. Man ska ha så låga poäng som möjligt. Såklart ska du ha så många rätt som möjligt till att börja med. Men du får ju mer poäng om du tar en doldis kontra en... Men hur vet man någonting doldis? Det vet du inte, om du tar någon jätteobskyr spelare. Nej, online att det är fler som kör, eller? Ja, den jämför med andra. Ja. Om vi fyra hade fått upp den så tar alla Zlatan på, då får vi det 100%. Men det blir alltid stress på var du än tävlar när det går på tid. Det blir Nej, så är det verkligen. Det är ju, jag till slut orkar inte köra så länge, men det är därför det ska egentligen vara på tid. Men sjukt kul, jag ska säga åka till Västerås senare. Det är ju skitkul att sitta med den här och bara ha någonting att göra. Hörrni, det var kul idag tycker jag. Jag kände att det gick väldigt fort och det känns som att det är ett bra betyg. Sen är det ju landslagsuppehåll, så vi har inte så mycket, inga helgens höjdare och så att arbeta med. Så att jag tycker att ni hade en fin timme med Lasse Lagos och vi hade kul här med leken. Ja, verkligen. Bra, tack till alla som har tittat idag. Trevlig helg. Bra. Jag tänkte på... Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. EA Sports FC 24.